hantera sändningen där vi live. 13 nya mods. Greenhouse, modular, bale conveyor belt. Ja. Animal product warehouse. Det är lite nya mods installerade, säger jag. Jajamän. Ja, men jag... Wardrobe plus, man kanske ska byta kläder då. Ja, efter, man, på något vis i den wardroben så skulle man alltså kunna lägga in egna kläder. Vilket jag tänkte, det kan ju vara roligt att få in en egen tröja. Så att ett eget tryck. Så småningom. Ja, ja. Så det får man titta närmare på. Mm. Ja, vad ska man säga? Jag har faktiskt mått väldigt bra idag. Ja, det har jag också. Även om man var uppe tidigt. Kom hem sent, men var uppe tidigt. Men ändå mått förvånansvärt. Men det är den här åldersrutinen på när man slutar dricka de här shotsen. Ja, just det. Och exakt. När man slutar ha en öl och suga på hela tiden. Ja. Ja, ölen är oftast det farligaste. För den märks inte. Nej, den är smyger sig på och går runt med. Så då skippar man det. Och så vatten när man kommer hem. Mm. Så gick jag och tryckte i mig sista skivorna ost också som jag hade köpt till frukost. Oh. Där mitt i natten. Och så en liten kexchoklad. Du vet, sen är man på gång. Ja, ja, visst. Sen är man bra som en prins. Jag hittade en bra mod också, men jag satt och testade men fick inte riktigt rätt på den till 100%. Som var att man går in och kan gömma objekt. Så jag gick in på en test-save som jag har. Och tänkte så, då ska jag fan till mig dölja grannkärringens hus för en gångs skull. Men sen blev det liksom att man gick inte bara in och tryckte dölj huset, utan det var alltså huset i sin del består av så många olika objekt. Så till slut så var det lampor och sånt som svävade överallt i huset. Bara, nej, fan, skitsamma då. Hej alla som tittar på streamen. Hej, hej, hej. Hjärtlig välkomna, som Habba hade sagt. Länge sedan man hörde hans röst. Var fan är han? Ja, jag vet inte. Var har Habba tagit vägen? Han har fullt upp alltså. Ja. Frågan är vad som ska göras planting season för vete, barley, canola. Själv. Ett annat bakistips jag har för att motverka bakfylla innan den infinner sig. Ja. Det är ju på den kvällen du sitter och dricker alkohol. Ät. Eller har druckit färdigt, exakt. Ät allt. Alltså snacks, ser du en chokladbit, ät den. Ja. Vatten, drick det. Banan, ät den. Allt bara, ät allt. Det är det som räddar upp en. Går man lägga sig med lite hål i magen, då jävlar. Får man jobbigt. När man upp. Jo, jag tror att vi ska byta månad. Du tror det, ja. Jag ska kolla hur det ser ut med... Ja... Vi ska så bomull. Vi ska skörda bomull. Men där är vi ska skörda. Ja. Oh. Och sen så är det lite ogräs på vissa fält. Är det weed? Ja, men det kan man egentligen, för att det ska liksom fertiliseras och få bort ogräs på typ alla våra fält. Så jag tänker att det kan vi ju, om vi byter månad så kan vi påbörja bomullsskörden samtidigt som det sprutas. Ja, kan vi göra. Thor kommer strax. Han var lite sen. Mm. Och snackade med Fiske igår när vi var ute och härja. Han var lite trött på farming sim. Ja, ja, ja. Och Oden har besök av föräldrar.
Så han tagit ut en semesterdag. Mm, ja, men det gör han rätt i. Jag bara spolar framtiden så det blir mitt på dagen här. Så får man idag testa sin kontrollpanel. Streamdecken. Ja, du har gjort... vi får göra en liten video på det där ju. Mm. Och lägga ut så folk kan se hur vackert du har gjort det. Ja, men kan du inte hålla upp din sån streamdeck för kameran lite grann? Så folk bara kan se... Vad ska jag göra? Du har bindat knappar och sånt, va? Ja, exakt. Vi ska se... Fan, jag har dratt sladdarna lite dumt här. Men så ser den ut nu. Så man sätter på av verktyg, kopplar på släp, packar upp verktyget på den ena. Så den fold, unfold. Och sen så har vi... Aktivera alternativ styrning, så crab steering och sånt. Pipe out, välja frö, tippa, höja, sänka verktyg och bredd på sprudan. Gjorde egna ikoner också så det passar in. Uff. Fick man sitta och titta lite på såna kontrollpaneler från olika såna verktyg och bara okej, ja, men så här gör väderstad. Ja, du kopierar lite symboler. Ja, precis. Så jävla gött. Jag leasar en Caden-skörder. Ja. Räcker det med en? Ja, så tar vi bara varsin ju. Ja. Det är inga problems. Men jag... Men det blir nog bal av denna som jag hyrde nu. Ja, men det är bra. Ska jag se om jag hittar vår... Det är inte pissängeln. Där har vi den. Oh, var det någon som var inne och hängde hos 50-50x2 igår då? Där var ju vi. Till slut var vi där. Ja. Oh, nu märkte jag precis vilken jag inte har. Jag har inte aktiverat refill. Det får man ju göra en. Ja, det får du fan fixa. Jag blev sprutad i ansiktet igår. Det var så jävla av en vinkelslip. Ja, och sen... Och en breezer. Breezer över hela tröjan. Ja, det var inte jag, det var ju så en äcklig granne ju. Asliri, hallå. Drack inte en droppe, vi var hur nyktra som helst. Sen gör det, man är ju, man håller på med YouTube och sånt va, så det är mycket skådespeleri också. Fiske började såklart prata jobb med Jocke också. Ja, men Jarni tog ju mig och Fiske till sidan. Bara, kom nu, kom. Så fick vi gå igenom hela huset och alla olika utrum som fanns. Och så ut på baksidan så bara började de snacka där. Ja, jag vill göra om taket här, jag vill göra detta här. Stod där en jävla matvagn i trädgården. Ja, visst. Ja, men det är kul att ha när det kommer folk. Och börjar tänka så här. Och bara, jag räknar. Får numret innan elektriker. Tänkte jag, nu klarar ni er grabbar. Jag kan inte tillföra så mycket här nu. Nej, precis. Ja, men vi börjar väl ha. Han är ju fribar ju. Ja. Ja, det är lätt hänt. Man kan bli lite snurrig. Jag visste vad som väntade mig dagen efter. Exakt. Jag visste att jag skulle ta tåget 10:00. Och att jag skulle då packa ihop mig och stänga ihop Dennis lägenhet. Dennis tomma lägenhet i nästa. Ja, exakt. Är det dags att säga godnatt nu? Ja, men jag tror hon står här ute och knackar, men hon vågar inte komma in. Nu ska vi se. Trycker man på den så ska den unfoldas. Ja.
Oh, jag har ju lite bomull här också på detta. Men jag tror ju att vi behöver ha två maskiner, ja. Märker jag nu när jag började köra här. Vad fan är det, 6 meter bred eller något? Ja, precis. Herregud. Men då, jag sprutar ett tanken tom och sen så hjälper jag dig. Ja. Ja, men det var fan trevligt med ett glas vitt där i solen. Jag, Theo och Thor, Danny ansatte lite senare igår till en sunkklubbsrunda. Så innan dess så träffades jag, Theo och Thor. Och så gav vi oss an den här Malmös största kebabrulle. Som de Big Mamas på Bergsgatan la upp på TikTok. Så vi hade precis ätit mer än 1 kilo kebabrulle vars. Så vi var jävligt mätta. Så då bara, ingen öl nu. Blir någonting mer som inte bubblar igång. Ja, exakt. Väldigt vitt. Sen var vi i Bunkeflo, Oxiga. Mm. Då har vi bränt av de stadsdelarna också. Där fanns det ingenting mer. Nej, det tror jag faktiskt inte. Det kändes som att det var det hela. Så vi har fyra avsnitt sunkpub liggande nu. Ett avsnitt blir Ystadsgatan i Malmö. Ett annat blir Sallarupsvägen. Och sen Bunkeflo och Oxie. Så det kommer att börja dyka upp nu från och med lördag. Till sunkpubsavsnitt. Aua. Så nu har vi lite grejer på gång. Det är roligt. Mm, för fan. Det var länge sedan vi fick till någonting innan. Så nu så ska vi bara boka in inom 2 veckor vill jag att vi ska ha en GTA-kväll. Ja. Eller förmiddag bokad. Ja, men exakt. Absolut. Det saknar man. Ja, det var länge sedan nu man körde GTA alltså. Det var så skojsigt. Oh. Jag har inte bara sett sig i lugn och ro och börja hårda. Börja hårda. Då kommer man bara släppa bal här rätt ut ju. Mm. Är det Thor som har skrivit nu eller? Är det en bra Chinatown Wars? Är det ett bra race? Inte, det är ett gammalt GTA-spel. Jag har ingen aning. Typ till Nintendo DS eller något sånt. GTA V. Det här fältet är ju enormt. Alla fälten är enorma. Starups gård är enormt. Ja, nu skulle man nästan på börjat ploga ihop vissa fält som vi vet vi odlar mycket på hela tiden. Vi hade behövt ha fler folk som spelar. Ja. Vi hade behövt vara 5-6 pers. Mm. Jag såg en rolig mod innan faktiskt när jag satt och browsa. Man kan ju starta alltså som spelare då egna gårdar. Nu har vi ju en gård och så har vi ju folk gått med i Starups gård. Men den modden gjorde så att när man då spelar på en egen gård och när man hjälper andra exempelvis, bara säger, kan du hjälpa mig och fan jag behöver köra lite grejer från det ena fältet till det andra. Ja men absolut, jag gör det. Och sen när arbetet avslutats skickar man en faktura som då den andra spelaren får betala. Ändå lite kul. Ja, konkurrera. Ja, men verkligen. Så bara, nej för helvete, ta hjälp av Danja så han är ju helt när han ska. Jag pallar inte där med balarna. Kan du komma och röja upp här? Jag orkar inte. Med balarna? Jaha, ja. Om vi hade haft konkurrerande gårdar. Ja, exakt. Niklas, kan du ta hand om mina kräg? Du får mata dem. Får du bara skicka en faktura på vad du gör. Svinroligt.
Thor han är på gång. Odin han har besök av föräldrar den här helgen. Han har ansökt om ledighet. Nej, för kissa. Lida lady. Inget nytt om X-Gamer just det händerna. Nej, jag har inte hört något. Nej, man är ju nyfiken alltså. Ja, man blir det. Fy fan vad det kommer att ta lång tid och bullmullsskörda detta fältet du. Ja. Herregud. Ja, jag kör tillbaka nu till butiken så får Thor ta över. Alltså. Så ta över sprutandet. Så, det gillar han. Ja, så kommer jag bort hem. Jag tänker vi tar, jag har börjat köra liksom klockan här nu utomvarv. Ja. Tänker vi tar bara runt hela vägen. Ja. Så jävla drygt håller på att vända hela tiden. Jag har ram enligt lantbrukare och köra varm. Men det är rätt skönt. Det är så jävla spåret. Ja, nu bör inte vi bry oss om... när vi kör i fälten heller, man behöver köra på viss ställe och sånt. Alltså, nej, exakt. Man ska köra och spruta. Jag tänker om det hade varit en grej i spelet. Ja, men då ska vi se. Då lisar jag en sån likadant. Det var den gröna jag tog. Ja. Jag bara tänkte att det skulle vara snabbare, men det kanske inte var det. Kom det aldrig någon video från när ni körde Toughest? Jo, det gjorde det faktiskt. Jag tror att den videon heter typ låtsas jobba med influencers. Just en det, dag. Ja. Så det blev liksom bara en liten skvätt i slutet av den videon. Hur är det med alla i chatten då? 43. Har ni fått något gjort? Har ni bett idag? Ja, men jag tar en och Lisa en likadan. Lis. Intervinsail. Det är så jävla schizoväder också. Men det är, jag kollar nu väderprognosen för hela april. Ja. Och det är typ så 7-8 grader. Mm. Hela april ut. Ah, du är där. Har vi bomull där också? Vad trodde du det var? På rakt över handlaren. Japp. Åh jävlar. Ja, men då ska jag komma bort till det eller ska jag börja här? Kom bort alltså, tar vi ett i taget. Ja. Jag bara tänkte, vad fan... Så när Thor kommer in får vi lisa en till. Ja, jag tänkte bara, vad fan... Ser inte ut som att du har kört här. Du har inte kommit igång, Tim. Altanbygge, fan vad nice. Ja, det... Roligt att göra såna saker. Jag vill också... Det är ju sånt man hade velat spendera tiden till och inte sitta inne liksom. Speciellt nu när du har liksom den sista skvätten föräldraledighet. Ja, exakt. Och det är mitten på april, då ska ni bara kunna vara ute i trädgården och glida hem till folk som har trädgård och chilla och... Ja, exakt. Sparka boll. Ja, nu så bara... Nej, fan... Det regnar idag igen. Nu idag har det blåser liksom in i helvete alltså. Ja, fy fan. Det går ju knappt att vara ute alltså. Jag har suttit på tåg i 4,5 timme och sovit i 2,5 i alla fall. Jag har inte druckit någon kaffe idag. Tur vi tog en kaffe sent igår, för annars hade jag haft ont i huvudet nu. Mm. Ja, vad fint att säga över 300 som är inne och tittar.
Ni är så välkomna in för att avrunda veckan på bästa sätt. Ja, fy fan. Men jag är nog, alltså jag är snart är jag nog lite sugen på lite mer fart. Mm. Jag är sugen på lite pang-pang. Jag kan faktiskt tänka mig att hoppa fallskärmen ner i PUBG också. Jag tyckte det var trevligt i höstas. Ja. Men när man var så bakis som jag var idag och sa alltid, så var det fan ändå bra med tåg. Det är värre när man ska åka om man mår dåligt. Jag var mycket mer bakis när jag åkte tåg förra gången. Det var inte trevligt. PUBG är bättre att streama än Battlefield. Battlefield är... Jag tyckte det var kul också. Mm. Men ja, som sagt, man får gå lite oss efter vad som passar sig bäst för stream. Det är det vi gör onsdag och söndag. Exakt. Vankel och målet var det värstaste. Är Stasen alltså, han är en pubgist alltså. Jag gillar det. Det händer ju alltid någonting. Mm. Det är det som är så bra. Man blir verkligen matad med lagom mycket. Oh dear God. What have we created? Ja, kör du nu? Ja, jag ska veckla ut den här. Men det här Beam NG, är inte det bara ett single player spel? Min bild av Beam NG är typ bara sitta upp ett scenario och så kör du bilen och krockar och ser vad som händer. Och så ja. Gör du om det. Eller? Ja, är det racing också? Jag vet faktiskt inte. Men multiplayer är ett måste när vi spelar spel, va? Så är det ju bara... Har du spottat ut någon av balaren? Nej. Man fyller två mätar liksom. Den var full med bullmull och så trycks den ner till en bal där. Just det, fan Assetto Corsa. Mm. Racing. Ja, men vi blir inte dragna ett dugg alltså. Nu släpper jag ball. Ja, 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 nu kommer den första. Precis. Oh. När släpper man den ballen då? Kommer det inte en? Jo, den ligger här och där de sitter fast i röven på mig. Ja, jag tror du kan automatic drop, sätta ja. Där, ja. Där ligger den. Racing med lastbilsratten. Köra buss i Wreckfest nu ju. Mm, just det. Idag, när jag åkte hem nu från centralen till där jag bor så blev busschauffören uppringd av transportledningen. Mm-hmm. Bussen och bara, ja, det är en buss som har gått sönder på den vägen så du får ta en annan väg. Och så sa han, ja okej, då kör jag som buss 71. Gör jag. Så började han köra. Och sen så tog han en sväng som var lite så, ja okej, ja, du kan fortfarande komma rätt. Mm-mm. Du tar rätt i nästa sväng. Så kör han rakt fram vid den rondellen så alla i bussen bara, nu blev det fel, nu blev det fel. Han bara, ah nej. Hallå. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Och så blev han helt, varför ska jag vända nu? Ja, för fan. Så var det ingen, så visste jag liksom att jag brukar springa runt den sjön. Jag bara, men då får du köra vänster här och så längst ner där har du vändplan. Så jag fick stå bredvid busschauffören. Ja. Peka, för han var helt så nervig för att
Ja, det är inte så jävla lätt att vända en buss med sån jävla dragspelsbuss. Hallå Thor. Hej. Låg du på sofflocket och sov nu mitt på dagen? Jag tog en sån jävla gubba tupplor. Var det skönt? Alltså in i helvete. Jag satt klockan på en timme. Tänkte när, jag måste upp. När du stack också till och sov nu när vi åkte tillbaka eller? Ja, för helvete. Det var bara Theo som skulle, ja, han skulle väl till kappa som vanligt. Han ringde upp någon ju så att han drog det vidare. Han är nog mest bakis av alla. Ja, jag skulle gissa det. Nej, jag stack och la mig. Så att, stack och lägg mig. Gjort. Ja, det gjorde jag också. Lite till, nya till kontoret, ja, fixa lite, packa lite. Packa lite hållar. Ja, nej, packa väskan bara. Du Thor, här är mycket bomull alltså. Ja, jag satt och tänkte på det också innan, men efter jag slutade i onsdags. Men det går rätt, men du får nog lisa en till. Tredje en biten. En sån grön, ja. För det här tar lång tid. Men jävlar med fina kläder, de kommer göra ett Tarek Taylor shop. Ja, men de är jävligt duktiga. Bara de har material till det. Ja, men tror jag de har. Ja, jag tog 5 minuter på lilla visan. Jag tog till och med kanske 10 minuter på lilla visan när man väl vaknade. Hade du kul igår då, Tore? Garaget. Ja, absolut. Jävla ös. Konstig upplevelse. Ja, det var det verkligen. Och så att det var typ så 20... Alltså det var liksom, det känns som att det var ett core-gäng. Och sen var det 20 pers som bara var där. Ja. På olika platser. Sätt och festa liksom. Det var mysigt. Jägergrogg, ja. Ja, den var inte så dum ändå. Nej, jag tyckte det var rätt bra. Gott. Jäger och energidryck. Wolverine orange. Var det som var? Ja, utan taurin. Så man fick ju inte energidryckskicken av groggen. Nej. Jag tror jag tog den lilla burken. Var det en annan? Ja, det var den orange. Ja. Jag fick min blandad på den röda. Jag var ju helt fack. Thor låg och skakade när han kom hem alltså. Ja. Rust. Men ja, jag tror Jigen tar ändå den i en tvekamp. Ja, men Jigen är bra. Men det är något speciellt med Red Bull Jäger också. Det är något speciellt med energidrycksgrugg. Ja, yeah. Precis. Fuck, hur gör vi nu? Fuck. Och kvar att den är i samma läge, jag är precis i en sväng, Thor. Synchronizing. Jag bara var inne. Uff, jag löste det. Ja, det var jävligt fint med en sån liten fläskmissil där också. Bara, ja, dra på lite senap. Ketchup där, står. Inhalera dem. Åh, vad gott. Jag ser att det var någonting med wardrobe. Vad är detta? Ja, det var lite nya kläder. Men sen så... vad heter det? Fanns det i modden att man kunde lägga in sina egna kläder? Tänkte om det hade varit roligt att kunna lägga in en liten slasktröja eller någonting. Ja, det tänker så. Sen så tänkte jag, för det var en mod också som jag hittade som var så här, modulärt växthus. Just borta där vi har växthusen. Att det hade varit kul att kunna göra ett stort växthus, för det var liksom att man kunde då köra in och rodda och det var, ja, det kunde vara lite kul ändå. Haft ett stort istället för 4 små. Ja. Är det sant att mormor och morfar var på... Ja, de var ju... Igår. Jag var inne sväng. Det verkar ju inte bättre. Jag missade att de hade varit med alltså. Men den ena var ju snuskigare än den andra. Jag var lite kåtbock, vad jag kunde se på streamen sen i efterhand.
fick inte av larmet där hemma heller. Är det en bomulls, grön bomullsplockare till? Ja. Jag tror det var jag i den fabron. Var mamma inte glad? Nej. Att hon var livet eller? Ja, jag hörde det att det var för högt tryck tyckte hon. Men hon fick ändå önska en låt, hörde jag sen. Ja. Vad bra, för man får gäska lite för grannarna. Ja. Ja, men här kan bli pengar av detta gräset alltså. Ja du, jag är 50% till att släppa bal igen här. Nej, jag har 52. Jag rundar av hörnen här nu så får vi bara ta de skvättarna sen. Ja. Så man bara kan ta och svänga runt lite här att slippa vända i varje hörna. Det gillar jag Tor, det vet du. Jag gillar runda hörn. Du gillar runda hörn. Runda hörn, sandpappa hörnen. Det går bra. Fan vad kul det var senast också med vad heter det? Så många prenumeranter eller medlemmar som kom in sist alltså. Ja, herregud. Inte Tors Cammy. Jag har råddat runt lite här. Jag pallar inte koppla in allting. Jag får bli ett nästa gång. En USB-sladd, ja. Men du kanske bakis också, du känner att du är vacker idag. Nej. Jag tror att man har blivit påkörd av en guss. Så som Tim, den skickade en selfie efter Vasaloppet. Ja, exakt så. Ja, jävlar. Face ID funkar inte på hela dagen. Efter Vasaloppet. Vi har ju tävling också igång på vår Discord. Vi ska utse vinnare under streamen. Ja, för fan. Verkligen. Jag har ju 15 stycken vinnare som ska utses tack vare Micke och Bresen förra streamen. Så har vi dragit igång lite tävlingar. Det ska vi se till att reda ut vem som har vunnit vad. Tor var lite mesig igår med drycken. Ja, han tål inte så mycket, ska du veta. Han tål inte det, ska jag säga det. Fint också att vi hann, igår hann vi med en begravningsöl. Mm. Ett ställe vi besökte igår som skulle stänga bara ja, nu imorgon. Vi var där igår så det var väldigt deppig stämning där inne. Jävlar vad det var. Ja, fy fan. Det var ingen som firade ut stället. Det var mer bara att man väldigt ledset där inne. Ja. Ingen musik. Trodde att ismaskinen var en karaoke-maskin? Ja, det var en ismaskin. Ja, jag frågar. Jag ska väl säga. Känns som man jobbar i en barbershop när man kör runt med den här, alltså. Ja, vad ska det betyda? Nej, men att man rakas fejdar eller någonting. Ja, okay. Det har de med bomullen att göra eller det. Nej, men det är bara det ser ut som en stor rak. Ja, ja, ja. Det menar så. Ja, ja. Står den i spel? Ja, det ser nästan ut som den när man sitter i en sån här på en pinnstol bara. Jag ska se till att hämta hem en ready containerstol snart. Ja, men vi drog 12 igår, ja. Men vi hade tåg att passa, saker att passa idag också, så då passade inte, lämpade sig att vara uppe till 3-4 där. Nej, tyvärr är ju inte supa hela livet. Har han det att göra?
Men du är sugen på att dra dig till garaget nu varje helg väl, Thor? Ja, det sa jag till mig att jag kunde skita i nästa gång. Ja. Han sa också att ni kunde sova i huset ju. Ja. Det sa han det också. Så att, bara köra, ställa bilen. Ja, nu kommer balen. Och så bara släpper balen hänger nu. Den loss, hänger den där bak och så bara... Om man pillar lasten. Ja, men den är jobbig att styra det här jävla huset. Jag kan koppla in vatten, men... Har du inte åkat det ens? Till. Nej! Kom igen! Du har inte ens suttit på tåg hela dagen. Nej, gick till tåg idag förresten. Du har bara kört hem och lagt dig sovit. Ja. Orkat sätta upp ratten. Kom igen, Thor. Come in the look, för fan. Kom igen, Thor. In, koppla in ratten, koppla in webbkameran. Oh, så ja. Kör vi. Nu släpper jag bal. Jag släpper bal. Släpper bal. Jag släpper bal. Matchen är igång, Thor. Matchen? Det är dags att vakna nu. Ja, skriver Hubbe. Snuskubbe. Ja, du behöver en kongstrag nu, Thor. Det hade jag behövt. Fy fan vad gott. Men jag har nybryggt kaffe. Så att jag hoppas att det ska. Du, det var jävligt gott med kaffe där på det ena stället vi var på igår. Och så trevligt ställe. Ja, men det var det fan. Oh. Jag tror att det var sån riktig sån här Balkan-musik han drog igång där sen, han DJ'n. Jag kan bara tänka mig att han liksom körde en sån... Ja, det skulle det fan kunna vara. Synt. Men har alltså. Du lite sån gypsy... Ja, gas. Ja, men lite så. Det var lång tid att ta och göra bal. Mm. Det var jättelång tid att göra bal. Körde vi handlaren, Thor? Nej, du kör här och så är vi tre stycken. Ja. Oh my god, vad nice. Zoom ut lite, Danny. Får med alla. Mm, jag så har det här nu. Fy fan, vad vackert. Det är på var sin hörna, liksom. Perfekt avstånd mellan varandra. Hur har vi gjort med de här? Sen har vi liksom hyrt specifikt släp eller vi har köpt teleskoplastaren och... Nej, där finns ett släp. Har vi ett eller hyr vi ett? Vi hyrde ett senast. Oh ja, käftsmällen. Alltså det var, jag blev varnad att det blir värre dagen efter. Men det, för min del har det varit helt 100% lugnt alltså. Käftsmäll? Ja, den snapsen jag fick. Den som då var Carolina Reaper i. Ja, vad den du kände, den var stark. Den, ja, alltså den var stark, men det, nu när jag har gått på toa idag så har det inte känts. Nej, ja, du vet, de är känsliga. Ja. Vissa är känsliga, har du hört? Känsliga där är bara tydligen. Nej, ja, men den var ju stark. Riktigt stark. Jag har nog aldrig ätit någonting som har varit så stark, men det försvann väldigt snabbt, styrkan. Das käftesmäll. Käftesmälsa. Jag var 10 den jäveln. Du ska inte stoppa upp den i röven, Peppa. Det var verkligen en fullsmockad dag igår med händelser. Mm. Jävla mycket grejer man kan hinna med om man vill. Späckat schema. Och då är våra sunkpubbar riktigt långsamma i tempo alltså, när vi spelar in. Det går inte så fort. Inte igår i alla fall. Helvete vad vi satt och mös. Ja. Jävlar vad dyr öl, det är Bunkeflo. Uff! Mm. Här är gud. Den andra sidan så får man otroliga utsikter.
RIP alla som bor i Bunkeflo som vill göra någonting annat än bara bo. Det finns ju ingenting. Bunkeflo i Malmös Las Vegas. In Las Vegas. Bunkeflo är riktigt, riktigt sånt vi grillar hemma område. Mm. Vad fan var det vi sa igår? Man stupar sig full hemma. Och sen tar man sista ölen ut. Eller man tar, man börjar med en öl. En väntöl. Ja. Sen hem. Så, nu ska jag koppla in allt skit här. Öppna i grejer. Ingen Niklas som skriker på mig idag i alla fall, det är skönt. Nej. Fixa din jävla mick! Han var riktigt arg sen innan då. Mm. Jag har heller aldrig, jag har heller, kan inte relatera alls heller till när folk äter stark mat och sen påstår att det ska göra ont i rövhålet dagen efter. Nej. Habba säger det så fort vi bara tar fram en indisk meny. Så fort han så luktar bara, på en chorizo. Ja, det kan man bara bränna på den här timmen. Men hur då? Det är väl lite starkt i munnen, men örätet, Vindaloo och allt möjligt, jag har aldrig någonsin märkt av. Nej, inte jag heller. Skulle vara något speciellt på vägen ut. Då har ni för tunn tarm. Tarmen är rent för tunn. Tunntarmar. Eller så har ni för långa naglar så ni river hål i analen. När ni torkar er. Ja, det är nog med främst det. Ja, det var så, ja. Det är bara en gissning. Man bor i Bunkeflo för man har inget emot invandrare, men de ska hålla sig på sin plats. Oj. Svingas det brett här från Peppa? Herregud, Peppa. Du kanske bara lite avundsjuk för att vissa har råd att bo lite finare än andra, Peppa. Läs om den svenska avundsjukan. Små barns föräldralivet, Peppa. Man kan inte bara bo mitt i smeten om man har ånga ju. Nej, det är alldeles för högt. Den svenska avundsjukan och små barns föräldralivet, kanske. Ja, man bor i Bunkeflo. Men jag tycker inte det känns så lockande, just Bunkeflo. Nej, det var väl rätt så trådigt där ute. Det är rätt långt rätt ut också. Långt ut och så är det bara, det känns som en sån jävla City Skyline-stadsdel. Ja. Alltså man bara smält upp. Bara hus, och så är det så. Lite annorlunda stil på hus. Så det är bara bostäder ju. Mm. Där händer ju ingenting. Har någon bekant som bor där ute. Och så superfint hus liksom. Och klassiskt och kodlås på dörrhandtaget. Den typen av hus. Men det är liksom, det finns liksom ingen själ. Ingen personlighet. Nej. Jag vet inte, Möllan. Ja, men det finns ju liksom andra byar och orter och stadsdelar som har lite karaktär på ett annat sätt. Så har de inställningen. Är det slasklan fortfarande? Ja då, baby. Du kommer vara jättefin idag, Thor. Ja, det skjuter jag. Det är så mycket. Vi besökte olika torg igår, klassisk, bara här är en svinstor länga, en byggnad, vilket tegel vill ni ha, Malmö stad? Gult, tack. Bom! Malmö stad, gult. Ja, men alla, det är sånt town hall, alla Malmö, gult tegel, schmack. Så, vi går in 8 verksamheter. En blommeria, en frisör, en pub och så Ica eller Coop eller något. Boom! Så här smäller han den. Bam, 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 bara bam, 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 bidam.
Bam, bam. Ja, men det känns gött med den här lilla panelen. Det är spännande sen att köra runt och trycka på de andra knapparna. Ja, jag ser fram emot att få din profil skickad till mig. Mm. Och försöka kopiera den nu i veckan. Nej, men hallå, Hjort. Nej, Hjorten också. Den bästa bakiskuren. Ta dig i kragen bara. Hur du gå? Bit ihop. Hoppas det hjälpte. Men det är svårt att battla bakisheten när den har kommit. Då tycker jag inte det finns någon hjälp. Då får man bara stå ut till det går över. Mm, tyvärr. Jag tycker inte det finns någonting som kan snabba på processen. Nej, det är väl att sova. Ja, exakt. Sova och vila. Det som finns är ju som vi snackade om för ett litet tag sedan här i streamen. Det är ju förebygga bakisheten. Mm. Äta, äta, äta. Allt du ser. Mat, godis, choklad, dricka en läsk, drick vatten. Allting så kroppen bara har någonting annat att göra när man blir bakis. Blir det mer Phasmophobia? Vi har inte spelat igen. Nej, just det har vi inte gjort. Nej, men Devour får vi ju ta ta oss an igen alltså. Mm, det är bana. Sen tycker jag heller inte alltså det här med att käka en bakispizza eller den typen av mat. Jag kan bli ännu mer illamående då alltså. Illamående? Alltså av tanken på att äta en sån? Nej, men alltså tanken är bättre än utförandet för att käka en bakispizza. Nej, hellre att man äter något lite fräschare alltså. Ja, man vill gå ifrån det helt ibland ju. Mm. Man vill bara så, nej, jag vill ha vatten och caesarsallad. Ja, men nästan ingenting på. Ingenting mer. Sushi tycker jag kan vara nice när man är lite småd. Åh, gjort! Fy fan vad gott! Två croissanger och en kylskåpskall pucko till frukost. Den är ju inte dum. Snart närmar man sig baldropp här. Jag har inte släppt en enda. Jag satt igår, eller var det förrgår? Och då tog jag åt en sån rullecenter. En rullecenter och drack en burkläsk innan jag la mig. Mm. Mm. Fyll på, fyll på. Fyll på. Ja, nu kommer den. Kommer det. Släpper du bara. Jag får måste kolla. Ah, släppa balar borta, Thor. Balar av mig. Har du släppt balen, Thor? Nej. Nej. Jag är 79%. Ni har väl också att man ser hur många balar man har släppt. Där är vänstervyn, va? Ja. 0 och 0. Mm. 2, 2. Jag tror mitt spel känner att det börjar lagga frysa till här nu på grund av för få likes. Ja, man börjar märka. Börjar bli ett stuttering liksom. Ja. Ja, verkligen. Det kände jag. Menar, vad fan? Vad tråkigt om du fryser bara för att vi inte når upp i 250 likes här. Vad fan är man gör det nu? Jo, där. fan alltså. Det går inte att bedriva verksamhet när det är på detta viset. Ja, det måste, jag tror vi måste komma upp i 250 likes så kanske det börjar släppa här. Det är tråkigt när det inte kommer likes på streamen och liksom gameplayet blir lidande på det här sättet.
Och kom lite, kom ett par likes där, ja. Känner direkt att det bara kom in likes att det släpper efter. Ja, nej, var 155 bara. Nu så börjar det bli där, bättre här. Ja, där kommer ni igång. Nej. Kom igen nu. 150 likes får vi komma upp till här. Jag tror det börjar flyta bättre när man kommer upp i 200 i alla fall, men det är fortfarande inte optimalt, skulle jag säga. Nej. Nej. Nej, jag kunde inte. Nej, den funkar inte för mig. Nej, det är så. Nej, det är bättre i alla fall. Det kanske hjälper lite här. Ja, men Mr. Amerika, han har inte riktigt svarat när vi har skrivit. Han har kanske fullt upp. Ja. Det är ju ett annat land, en annan tidszon, så det matchar sig kanske inte riktigt. Åh, jag släpper barn nu. Fan, du är riktigt frekvent. Har du små balar eller någonting? Nej. Är det där lite? Ja, du känner att jag börjar lagga igen. Fan. Ja, skulle kunna... Det kommer inga likes. Vad händer? Hade bara fryser ju... YouTube känner jag av sånt ju. Ja. Ja, då blev det. Nej. Jag måste komma in 50 till, alltså. Vi måste hjälpas åt här nu, ni som tittar. Vi kan inte bara jobba här på egen hand, va? Vi måste till fler likes. Ja, nu kommer det lossna lite. 4 som tittar i alla fall, det är underbart att se. Mm. Det var lika många där igår när vi stod och dansade disco. Ja, bra. Jag vet inte hur många som brukar titta på 50-50 streams. Nej, är det någon som är någon som är riktigt insatt med 50-50 gånger 2 streams? Var det bra tryck igår eller var det en vanlig kväll? Åh, nu blir det ball. Jag öppnar mig. Han öppnar sig bak till här nu, så jag. Åh, där kom den. Jag bara lägger den på kanten. Tryck på sätet och sen släpper du av den också. Jag kanske vill ha med den lite. Tar den med mig. Med mig? Ja, men Thor. Ja, det var inte meningen. Det var slarvig körning. Alltså, det här är mycket pengar, alltså, i de här... När det blir textil sen. Det är det. Bam, bam. Det är trevligt att köra och skörda tillsammans ju. Mm. Och vad fint det var med den här lilla ratten går tillbaka. Ja. Det är mycket mer verklighetstroget ju. När man svänger runt och så bara släpper man den och så bara... Center. Mm. Ja... Jag fick inte det till att funka denna gången. Jag hade det sist, men... Nej, den finns... Att man måste starta om spelet för att det ska komma igång. Man får ju göra det i gay... Ja, vi gjorde så att ställa in det nu i Mossa Racehouse. Ja. Finns det sån i gay här bara så att man har centreringsfjäder i spelet utan. Mm. Men... Funkar när jag är utanför spelet och trycker i den, kan ändra styrkan och sen går jag in så. Ja, så. Det är så konstigt vissa spel som du bara inte vill. Nej, jag vet inte fan. Men vi är på en femöring, den är ju jävla fin maskin. Har den krabbstyrning och så? Nej, det är kanske... Nej, bara... Ja. Jag vill använda den knappen, förstår du? Sidleden. Mm. Krabbstyrningsknappen, det kan du göra på den stora sprudan sen. Mm. Men det är sån styrning som han visar för oss, grusarbär till Legoberga. Ja, men just det.
hade en gammal maskin som man haft länge som man kunde köra. Bara fick parkera jättelätt. Speedlöjs. Ja, man sitter här. Men Tio, du måste snart släppa bal här alltså. På det. Det ser så äckligt ut, han hänger där bak och dinglar bara. Mm. Lägger vi den där så. Lägger vi den där, det och där. Men jag gör som så att jag leasar ett sånt släp. Och kör och lämnar. Karen Technology. Lys. Där har vi Thor också. Ska vi lägga in honom i streamen? Thors ansikt. Mm. Det är väl trevligt. Mm. Trevligt ansikte. Ja. Fy fan vad skönt ska bli att sova i sin egen säng. Ja, då sover vi luftmadrassen i torsdags. Sover tre nätter på luftmadrass med ett täcke som känns som att det är lite för litet och tunt. Ska vi se. Och så är det ju, ni ska ju flytta den lägenheten med tag ju. Ja. Så varje gång man lägger sig i sängen så får man ju borsta av fötterna. Vad tryckte jag nu på? Vad fan händer? Hallå? Det var riktigt sån... Ja, det var riktigt grusigt där. Alltså. Jaha, det var hemma hos någon med hund. Yeah. Någon som har tre hundar och fem ungar. Så kändes det att gå runt i lägenhet nu. Det är förståeligt. Shakira, Shakira... Skulle ha sina inneskor med sig. Mm. Jag glömde också vattenflaska som jag precis hade fyllt och en oöppnad kubakola i kylen. Åh, kubakolan. En står på kontoret och en står i lägenheten. Fannys lägenhet. Den skulle man ha haft igår klockan ett. Ah, ja. Du, jag tänkte att jag skulle ha den på tåget. Ja. Var jag promenerande så bara... Just det, jag installerade en mod som var Adjust Mirrors. Du, nu fan, många som kommer in som tittar nu, vad underbart att se er. Ja, för fan. Fy fan vad gött. Vi kommer att kämpa vidare också med skräckspelstisdagar, videor här på kanalen. Ni får, om ni gillar skräckspel så får ni se till att kika in dem. Droppa lite likes och sånt. Det var lite trögstartat, den lilla satsningen. Vi ska väl se till att prova Phasmophobia också i alla fall. Mm. Se hur det tas emot. The Wower. Vi bokar en kväll med skräckspel. Och så bokar vi en GTA. Ja, precis. Det behöver vi. Ja, folk kanske blev taggade för man drog fram Shakira här på gården. Hoppar du över nu? Ja. Shakira, Shakira. Da-da-da-da-da-da-da-da-da. Mm. Ni måste ändå titta, Hjort. Man måste alltid titta. Kolla, Toren har fans i chatten. Fans i chatten. Only fans. Ta den här glömda skvätten här borta bara. Ja, det var någon jag missade mig. Du kan säga att jag kan ta emot dig då. Fans kan i chatten. Känner du dig balanserad nog? Ja. Jag har fått upp mina elektrolytnivåer nu, så att det... Vad innehåller vad är det som är elektrolyter då? Vad ska man dricka då och äta då? Ta
Powerade. Ja, det är väl salt och X-gamer. Japp. Yep. Sådana njursalt. Är det något problem med streamen eller? Mm, nej. Åh, Tim. Men jag såg lite downsade. Så jag fick upp en sån gul. YouTube tar inte med tillräckligt med videomaterial för en jämn strömning. Tittarna kommer därför uppleva buffring. Streamstatus dålig. Har du hört din där himma, Danny? Nej. Är det Audi SL eller vad? Audi SL. Ja, det är det nya. Audi SL. Kan man tömma ut en bal som inte ens är klar? Tror det. Om du stänger av maskinen och... Jag vet faktiskt inte om man kan det. Oh. Hmm. Så att vi får nu hålla lite koll när det kommer till slutet. På nästa just fält. Just det, vi har ett fält till. Jag får prova tryck om ni står stilla och sen unfold. Eller fold. Så... Skjuter du något den sista då kan jag? Ja, kanske. Att du får upp... Nej, så jag bara folding is not allowed. Vi ska ändå förskörda ett fält till ju. Nej, svinemy är mer kötter. Går inte med JD Havstam. Okej. Okay. Okej, okay, let's go. Du kör och levererar till Tarx Taylor-barnen. Ja, till Grossman Spinning och de som ska göra det till tyger först ju. Just det, ja. Fy fan, de visade Eyes Wide Shut på tvn igår om man ska gå och lägga sig. Åh. Är inte det den deppiga? Jo. Och som sitter och... Mamma som blir beroende av smalpiller. Smalpiller vet jag inte, men hon röger väl gås. Och så är han på knullfest. Han är borta med sin tjej. Så sitter hans mamma hemma i tv-soffan och... De blir så... Blir så imponerad av att hon blir så smal alla hennes väninnor. Nej. Är det inte den? Men, nej. Vilken film tänker jag på då? Detta är med Tom Cruise. Han kör på en hora. Requiem for a Dream jag tänker på. Ja. Men det är också Tom Cruise va? Nej, för det är bara deppig som in i helvete. Feel bad rakt igenom. Fy fan. Ibland blir det till och med för mycket för mig. Jag kan ändå finna mig i det, men... Vad heter den när Tom Cruise är någon jävla sån... Ja, yeah, Wilson eller vad man heter. Han är någon sån föreläsare för män. Nej. Yes, man. Butterfly... Han har någon linje i den filmen som är så jävla ut. Provocerat. Konstigt. Åh, fan vad nice. Alltså, vi har odlat för mycket bomull. Nej. Inser jag nu. För mud? Men det säger du inte sen att titta på kontot. Nej du, det kommer jag inte göra. Alltså jag undrar lite grann vår vi har inte ens lagt upp och vi har pratat om det i streamen innan att vi ska springa för lopp där med. Ja, men har vi gjort. Jag är lite så, hur fan ska man lägga upp träningen? Mm.
Är det 2 löppass i veckan minst? Ja, men absolut. Och ett gym? Ja, det tror jag man kan komma jättelångt på. Puha. Björn gjorde ju en riktig björn idag. Ja, verkligen. Han brukar ju... I omgångar så tränar folk. Albert, han brukar gymma rätt så mycket nu. Tränar Kalle hade axlar och biceps är väl Albert. Ja, Kalle hade en period då han tränade mycket. Nu har det varit du och jag till Vasaloppet. Mm. Så har vi börjat prata lite mer om löpning och sånt där. Björn skrev idag att han tog det årliga ta ut sig för mycket löpningen. Så han gick ut från 0 och drog milen. Den är inte bra. Ja, han kommer att må som en prins imorgon. Han skadade väl sig också. Han fick ont i ljumsken. Mm. Magnolia, vad länge sedan man såg den filmen. Vad fan är det han säger där på scenen? Visst är det en sån föreläsare där, ja. Men Björn är i alla fall ut idag. Idag är det dags för våren att gå ut alldeles för hårt och köra en för lång löprunda dag. Vi hörs efter och sen springer vi igen 2025. Ja, det är väldigt sant. Så skrev han, helvete vad långt det kändes. Ljumsken gav upp efter 7,5 km. Så blev en hel del promenad på slutet. Vi hörs om ett år. Och så skickade han, 10,33 km. 1 timme 16 minuter. Riktigt jävla idiotlöp. Ja. Yeah. Fy fan vad nice att det är igång nu och producerar alltså. Ja, det är så jävla fint. Jag ska se vad jag ska. Jag ska till Fide Södergrens. Ja, vi viker av Tore här så du kommer få ta sista skvätten. Starrops nål och tråd var det som fick där, ja, okej. Jag nyper av den här lilla hörnan här. Du gillar ju det. Så åker jag rakt fram där. Men jag tycker om att nypa av. Är Björn idrottslärare? Nej, det är han väl inte. Han är väl SO? Ja, jag vill också. Men han kanske var lite idrottslärare innan också. Han kanske har det som sin andra... Alltså, de har väl alltid ett huvudämne. Mm. De här lärarna. Får inte fan är Björn idrottslärare? Ja, det hoppas jag inte. Ja, vägen. Den här, köpte vi den här traktorn ny, Shakira? Nej. Nej. Nej, fan. Nej, för den är ju för fan snart fallfärdig i skicket. Men du får serva den. Jag ska serva den sen när jag kör förbi där. Kör till Grossmankurvan, där är billig. Den är billigare då? Tor är väl klassisk träslöjslärare? Ja, men det hade jag nog kunnat... Sen tror jag inte han var så bra på det, men... Nej. Men det hade nog gått jävligt fort tills jag blev av med i alla fall biten av något av fingrarna. En bit, liksom. Musik, skriver någon om Tor. Ja, vad hade Danny varit för lärare då? Om han hade varit någon... Oh, kul ändå. Om ni hade gått på gymnasiet och så kommer Danny in. Vilken lektion ska ni ha då? Vilken aura har Danny? Och sen var det den där. Naturvetenskap, data, svenska, religion, idrott, biologi. Jo, alla skriver något olika. Matte, teknik, musiklärare. Det kom en ny idag. Ja, fan det är verkligen...
musik. Alltså jag och min känsla av Danny är ju att han hade haft någon så här systemvetenskap. Alltså han hade haft webbdesignkursen. Ja, det har jag till och med varit vikarierande lärare i. Det är därför jag känner så. Ja. Men, det gäller teknik liksom. Ja. Lät ut lite basic fysik och sånt också kanske. Ja, precis. Det hade jag tycker fysik är roligt. Så det hade jag velat. Tack. Velat kunna lära ut faktiskt. Ja. Det är bara Newton och sen lasers och resten. Ja. Newton och watt. Det var ingen som var riktigt överens med någon annan angående dig, Danny. Nej. Vad har vi på Tim då? Speciallärare för dampungar. Inte omöjligt. Och jag balade. Jag har ju övat i 10 år ju. Varje söndag, varje onsdag. Tror ändå jag hade haft lite kunskap kring det där. SFI, vaktmästare, träslyd, historia, samhälle, vibbar. Alltså jag har faktiskt inget ämne i skolan som jag känner var så här. Det här var min grej. Fan vad nice. Ja, mer än idrott då. Mm. Allt annat var, ja men det här är helt okej. Okay. Inget att jubla över. Speciallärare skitsnack. Ja men okej. Okay. Modersmålslärare i skånska. Gick in till Malmö och bara, vad fan har hänt med er här inne? Ja, exakt. Moving. Han är allvarligt, kan du ha det en god specialbarn? Kaffan direkt, ja fy fan. Jan Olof snygg på färsinga. Fy fan du. Den balla spanska lär som alla tjejer i klassen har en crush på. Hola, hola. Alla våra språklärare var kvinnor. Jag vet inte om det var likadant överallt. Nej. Tyska engelska hade vi Bo Göran Hansson. Han är tyvärr inte med oss längre. Oh, nej. BG. Han var lärare från 70-talet in på 10-talet. Oh, jävlar. Usch. Samma skola. Pallar man. Han gjorde inte det. Nej. Han gjorde inte Kjell på Kjellsvapen i Sjöbo heller. Vad hade Emil varit för lärare då? Nu är han inne här i chatten ju. Men han hade ju jobbat på en sån yrkesförberedande skola liksom. Gått ut i verkstaden. Ja, ja, ja. Har Emil i ett vanligt ämne, han hade ju skjutit topplocket 2,5 sekund. Emil är idrottslärare, ja, det kan han faktiskt vara. Idrott eller... efter en sån gymnasial byggutbildning. Men vad betyder då CC? Jo. Ska vi gradera honom med CC här nu då? Där? Emil, kom in på Discord. Ser du snagga gutt? Hallå. Emil hade varit ens favoritlärare också. Bildlärare hade Emil varit. Bild, ja. Hallå. Ja. Hur var det här då? Ja, fy fan. Skulpturer är och vass på du. Lera. Ja. Leks.
Det är som att rulla in tvn i klassrummet fast med lera. Du kanske hade haft syslöjd, Emil. Ja, men det är faktiskt rätt så... Det får du sprätta upp. Ja, okej. Okay. Jag var ju avstängd från syslöjden genom hela mellanstadiet. Men hur går det till? Sticker du folk med nålar då? Nej, ja, värre. Vi satte dem på stolen. Nej, men vi... vi hade ingen syslöjdssal på skolan jag gick på, så vi fick åka buss en gång in i veckan till stan och gå på syslöjd. Oh, och så ville jag ha träslöjd, men så blev vi tvingade att ha en termin av varje, liksom. Fram och tillbaka. Och jag ville absolut inte det. Så jag höll på med lite diverse skit. Ni vet, sånt dampbarnet i klassen med att köra alldeles för snabbt med symaskinen och sånt. Men sen tog jag ett garnnystan. Eller flera stycken och band fast dem i starten och sen började jag kasta dem runt i och startade liksom någon form av upplopp så att alla kastade runt dem inne i klassrummet och då blev det ju liksom så jättejobbigt och Anita blev ju helt tokig, så blev hon jättearg och så skvallrade hon till rektorn och så fick jag jättemycket utskällning och då blev jag, tyckte jag det var en överreaktion, så då klippte jag sönder baksidan på vävstolarna i trådarna. Inte alla, men rätt många trådar. Sån Höringemannen. Då fick jag sitta kvar ute på lantskolan när de andra åkte in sen. Jag tycker man kör med klockan. Men om du vill lära var kan vi göra det? Alltså? Nej, vi kör. Det var jag som kom från det hållet och bara hoppa på. Jag tycker alltid, alltså min uppfattning av syslöjdslärare är att det är alltid de som är mest korrupta. De enklaste av för riktiga sweet talker elever. Så är det allra lättast att snacka om kul syslöjdsläraren. Ja, så verkligen. Att hon kan blunda för allt den eleven gör. Mm. Syslöjd de väljer ut tre personer, typ 3-5 personer. Som aldrig någonsin kan göra fel. Och så är det bara så för dem. Ja. Och speciellt de två killarna som har valt att ha syslöjd. Som glider runt där inne och skärmar och sitter och snackar med alla töser. Är det, ni har känner samma med era, eller? Ja, men absolut. Jag köper resonemanget alltså. Ja, den heliga treenigheten med den typen av lärare. Där har vi ju vi har bild. Vi har syslöjd. Och vi har även hemkunskapsläraren. Mm. De är lätt småla, de tre. Men det är också sådana ämnen som är liksom lite speciella på något de sätt. De finns inte ju. Nej, precis. Det blir så, vad ska jag jobba med? Så jag har hemkunskap. Så vad fan gör man då? Ja, man följer recept. Och så ibland så pratar vi en gång på hela 3 år ska vi prata om ekonomi. Ja, men inte mer än en gång, för jag tycker också det är lite svårt. En lektion. Ja. Vi hade en kille som var allergisk mot sågspån. Så han fick syslöjda hela tiden. Allergisk mot att anstränga jobba. Sig. Ja. Jag ska bara ta lite gotte. Du, det var en bra idé, Danny. Du, jag sitter här. Jag köpte... Nu ska vi se här vad de heter. Godbiten konditori. Oh. Chokladbollar, 6-pack. Jag har klämt 4 nu. Du, vänta lite. Har du också en sån? Nej, men... Såna här? Nej, detta var kakkungens toffirullar. Särskrivet kakkungen, eller? Jajamensan. Vilket jävla bra namn. Gud. Kakkungens toffirullar. Men där var chokladbollar också, det var därför jag var lite så att fan är det samma. Och det var någon utförsäljning på dem nämligen. Ångrar du att du inte kom till garaget igår då, Emil? Ja, men det ser jättetrevligt ut. Fy fan vad Danny så smord ut. Fan vad härligt det var att bli lite vinkelslipad i ansiktet. Det var sprudade i ansiktet. Fan, det gjorde rätt ont alltså. Ja, jag förstår. Jag har ju, vad heter det, två av dem, jag hade ju varit, spelat golf och satt och kollat på Masters och drack lite grog. Mm. Och så satt vi och hade er på andra skärmen. Så
två perfekt av dem, kombo ju. Ja, men två av dem där hade aldrig sett 50-50-skanal innan. Nej, han är helt frälst. Han har suttit och kollat vods och sånt hela dagen när han har städat, haft på i bakgrunden. Ja, det är en väldigt unik stream han kör. Ja, det är jättekonstigt. Vilket jävla hallå det var inne. Jag tänker mig, den där soffdelen, är den ny eller? Jag har ingen aning. Jag har aldrig sett den. Var ny. Okej, men den delen där liksom satt folk och chillade på. För det var ju liksom, där var ju ett litet rum där till höger direkt när man kom in, där folk satt i en sån liten, L-vinkel. Jag tror det är nytillkommet. Ja, sen till vänster så hade de gjort upp en liten box, en bar där, och sen var det ett inre rum med kommandocentral för streamen. Fan vad nice. Ja, Theo var ju där framme och vevade med vinkelslipen så han blev helt orolig. Vad heter han? Joakim Jarni. Ja. Oh. Ja, Theo var ju fan på gång. Ja, han stod ju på fan där framme hela kväll. Han var ju verkligen sitt esse, Theo. I'm back. Hampe satt i soffan där hemma och var lite smålurig och berättade om hur ball Danny är när han är så som han såg ut och var igår. Och kolla Danny, man ser på honom att han är på sitt bästa humör. Kolla hur rolig han är när han är så. Jag ser att synd att du missar mormor Danny. Ja, fan, det retar mig. Men man fick hela... Ja, Jay fick man ju träffa i alla fall, det var kul. Ja, de hade en granne som var lite vilse. Sen kom en annan granne, en gammal tant, som var förbannad på volymen. Det var lite grannar som kom förbi och hoppade in i streamen och sånt också. Ja, men är inte råttan granne eller? Nej. Jaha, det är bara polar. Ja. Han är på lång väg. Är det sant? Får stå där och vara smål varje vecka. Jävla, vilka jävla tittar han har. Ja, sen kommer jag kan drunkna i de blå ögonen du. Garvet och hemma blev när ni kom och Tor var kortare än råttan. Då blev det bra stämning i golfstudion. Var det Hante som skrev det eller fan var det? Nej, jag vet inte om de skrev det, men det var kul för att vi såg direkt att det var... Jo, men det var, visst var det någon som skrev det till någon. Ja, men Thor var ju inte kortare än råttan heller. Råttan var ju typ 15 centimeter kortare än Thor. Eller hur? Nej. Det var helt sjukt. Ja, det var tydligt. Han är riktigt liten alltså. Ja, söt. Sen kommer råttan snusk förbi oss ju. Vem var det? Det var ju råttan med fröken snuskmask bara. Just det. Det var mycket trevligt. Mm. Agent 0 och Sup kallar jag råttan nu för tiden. Ja, du. Ja, de gick varmt av, eller? Det var ju trevligt. Fick han en sån också, vad heter han? Ja, Johan hade en sån på sig. DJ Jocke. Ja. Ja, Jani och råttan fick varsin tröja. Vet du, det passar dem. Ja, verkligen. Ja, men jag hittade lite skrämda chips. Och jag hittade en lollipop. Och två Maryland-kakor. Som, att jag inte... Åh, fuck, att jag inte tog en klubba när jag var på pizzerian. Han sa att jag kunde ta till barnet. Men jag vågade inte ta en, för då hade Ted frågat vad det var jag tog. Vad var det? Ja. Vad var det där för någon? Farsan. Bror. Ursäkta mig. Far. Bro. Ska vi spela PUBG på onsdag då? Oh. Är du på, Emil? Sugen. Vi var på... Igår kväll var vi på... I ett garage. Där det är DJ-spelning varje lördag. Det heter gå på Twitch. Så söker du 5050 x2. 5050 gånger 2. Så hittar du där. Där var vi igår. Busade. Kommer video därifrån faktiskt. Jag såg, ni kom in. Kamerorna är högsta upp. Ja. Myggorna var igång lite längre än man... Jag kommer inte orka gå igenom allt det kan jag säga direkt. Jag släpper det som en oklippt podd. Bara det.
Det var jävligt minnena. Trevligt. Hör när Teo säljer in Tokyo. Ja, han hittar ju oss och blir bästa vän med honom. Vi har så jävla mycket gemensamt. Var det han gubben? Ja, som var i 50-årsåldern någonting. Det är han från, som från var från Skägen, körde, mina hemtrakter. Han körde DJ-set sen ju. Han körde DJ också. Vi har så jävla mycket gemensamt, sa han. Ja, vad kul. Jävligt trevligt. Sen, sen tog ju Jani Teo bak trädgården och började prata om hur de skulle göra om. Ja. Nytt tak och detta ja, ditt där. Ja, jag såg det. Han lämnade en offert då. En Hawaii-offert. Mm, men det skulle Teo göra på egen hand. Ja, ja, ja. Det är bra. Det fixar han. Vet du vad det sjuka var? För de stod och pratade. De stod och pratade om plasttak. För han hade en sån plasttak på utrymmet. Skulle göra om det på något vis. Han vill ha solpaneler och sånt. Idag, när jag scrollar igenom Facebook. Reklam för sånt plasttak. Ja, ja, kanalplast. Ja. Alltså, hur fan. Det är äckligt, myggan. Vadå då? Nej, men mikrofonen på mobilen. Mm. Jag stod inte och googlade på det. Jag stod och lyssnade på samtalet. Sen bara, här är reklam för det ni pratade om igår. Mm. Okej. Rärligt. Äckligt. Vi kanske ska, jag kom på det nu precis. Hur ser det ut med era nivåer på... Jag har släppt en bal, så jag har 0% på väg till bal. Vad har du, Tor? Jag har 77 på väg till bal och 62%. Men då kommer du släppa en. Ska jag då fortsätta nu? Så när du har släppt in så lägger du ner. Ja, ja, så får du nog bli. Jag tror det. Nej, men Tor, jo, vet du vad? Där är ett litet fält norr om handlaren som ska skördas också. Norr om handlaren, vad fan är det? 34. Handlaren. Vad sa du? 34. Är det bomull? Ja. Okej, okay. Ska jag köra upp det av säkerhets skull eller? Oh, de har de börjat sända nu Masters? Vet inte, jag har tittat i 3 timmar. Via hur går play. Det då? Hur går jag det vet då? Inte, för de har ju visat Tigers runda. Han är ju plus 15. Gillar du va? Fan vad jag kokar på det. Jag ligger på 17% och så har jag precis en fjärdedels skapad, så 25. Nu slog han ut. Åberg. Gjorde han? Japp. 2027 slog han ut till varsin slag. Ja, men du ser inte dem. Nej, jag bara såg i chatten på SVT Play nu. Ja, för de ska ju inte sända hans boll. Men han var ju skulle ge featured boll ju. Nej. Jo. Okej. Okay. Men det läser jag en artikel om att det var... Han skulle ge featured group. Ja, jag hoppas det. Men han ska gå med Morikawa och Scheffler. Nej? Nej, fan, han går ut. Man. Han går ut... bollen tidigare. Man går bara 2-2 i Masters och så vem ska han spela med? Jag vet inte. Fast har vi råttan inne ju i chatten till och med. Yeah. Men han har varit inne ett tag ju. Jaha, okej. Okay. Han har hört allt taskigt du sagt om honom. Men fan, vi de 34 är tillräckligt för... Jag är helt tom nu. Ja, men då skiter vi i det. Ja, men avvakta där och så kör jag på så ser vi hur mycket jag... Ska jag ta och plocka det vi har... Ja. Bölat ut. Driftsposition. Och Shakira alltså. Mm. Det är fin den traktorn. Shakira är det finaste traktorn vi har. Shakira är det finaste vi har. Jag ska bara vara lite lätt, snabbt och lätt här så. Mm. Det var fan också bland det snyggaste du har gjort, Tor, att du hann före där. Mm. Tänkte jag fega inte. Då gör det bara åt helvete. Du Emil, hur mycket... Du bettar 1 000 kronor på att Ludvig Åberg ska vinna den här Masters, va? Japp. Yep. Så du kommer vinna 31 000 då? Nej, jag pissats. Jag spelade på 365 och det var bara 24 gånger pengarna. Alltså det la jag ganska länge sen. Så att jag skulle ju... Men sen så kunde man stoppa spelet innan Masters började för 800 tillbaka. Och då tyckte jag att det var lite tråkigt att förlora 200 kronor för att sen betta 1 000 nya och förlora 1 000. Och så
förlorat 1200. Så jag... Men det hade nog varit bättre egentligen. Ja, nu med facit i hand när han faktiskt ligger tre eller vad jag gör, så känns det lite tråkigt att jag inte bytte. Fattigt men, om man inte kan annullera sitt bett innan det liksom blir aktuellt, alltså blir aktivt. Jag menar, det kunde man kanske. Det kunde man på Svenska Spel, så ja. Ja, jag la ingen jätte... Jag satte en 50-lapp på att han skulle vinna. Va? Fick du 30 på det? 31. Jag kommer vinna 1-5 om Ludvig Öberg tar hem. Det är kul, då kan vi... Jag kunde ju stänga det igår när han gick upp i ledning för 3-9 typ. Ja, jag har inte fått upp någon sån erbjudande om att stänga. Ja, det är väl det som är B365s USP, tror jag. Nej, Svenska Spel kör också då, men jag tror de är mycket mer reserverade. Ja. I vilket fall så är det väldigt kul att han är med så här och sitta med dem. Möjligheten till 24 000, det får, ju vara, alltså, får man ju vara glad för. 24 000 hade ju varit trevligt, va? Det kan man inte nej till. Mm. Nej, det är jättekul att Sverige har en golfare som är topp 10 i världen igen. Ja, det är helt otroligt. Och sättet han har hamnat där. Han har fan precis fått kort. Vem ska ha bomull där nu? Jag tänker att du kan slänga det till Fille Södergrens. Över fält 28 där. Ja, men det är OG-spinneriet. Ja. Har ni några länkar och goda ord om bettingsajten ni pratar om? Ja, men koden härsurf. Ja. Då får ni 50 kronor extra insättning första gången ni sätter in pengar på... jag vet inte. Balticbet.com. Du behöver inte ens vara 18. Nej. Du kan bara blockera utan att du är 18, så... Ja. Så har jag en bra guide på hur man hämtar mammas bank-ID. Så bara till att ha två ansikten på Face ID. Ha alltid två ansikten på Face ID. Är det de nya två telefoner? Nej, exakt. När man ligger... Man ligger liksom 20 slag efter ledaren, måste känna sig jävla menlöst att spela sista 9. Mm. Jag sköt 88 igår på Tegelberga. Oj! Det var väl en trevlig liten... Vad trevligt. Jag kommer nog inte spela så mycket golf i år. Jo. Nej. Jo. Vart vi ska spela golf? Ja, någon runda. Jag kommer inte spela... till vardags här. Jag har ingen att spela med, alltså. Blir det ingen golf? Blir det ingen golf? Blir det ingen golf? Det är faktiskt väldigt tråkigt att inte ha någon att spela med. Ja. Jag får inte springa istället. Jag har ett mål med det. Fan, alltså. Springa och svinga. Jag får vara sån brevlådeklubbsmedlem i år och betala Greenfield, ja. Så får jag springa en massa stället. Mm, kom ner här mycket så jag kan fixa en jävla massa bollar på golfbanor. Och nu är jag ju kund hos, vad heter han, Torus, så han har säkert noll. Det är... Alla väl inte mycket så brukar vi ha golfturnering varje år. Räcker du med en dammsugare eller? Nej, det blir nog ingen golftävling. Köp något litet extra. Ja, vi behöver en ny fogsvans också. Oh, nu visar de Ludvig på SVT Play. Andra slaget på ettan. Jag kan berätta vad som händer. Landar på green. Han ligger 8 meter från hål. Det är bra. Nej, det blir dyrt som fan gjort. Då får man ta en sån, jag vet inte vad det kostar, men sån brevlådemedlemskap, billigaste medlemskapet. 350. Är det så? 300-ish. Ja. Det är ju... Och sen betalar man bara Greenfield varje gång. Ja. Så får det bli för mig. En vacker dag ska jag bo så nära att det kommer bli så jävla många morgonrunder med Emil. Ja, det ska bli så jävla fint. Jag räddes ju inte en riktigt tidig runde i Nej, inte jag heller.
Redig tidig. Står man där 06.50? Det är jävligt. Det har varit 05.50 också. Ja, men där är någon slags gränsfall. Happy golfer. Är det bra? Ja. Bild. Jag är på 50%, närmar mig strax färdig bal. Så att när den är klar så har jag lagt den jävel. Då är du klar. Mm. Kör du så runt här där jag kör runt nu eller? Jag är bakom dig. Lastar den av balarna bakåt? Ja. Blä. Botkyrka. Ja. Ja, men vi kör friskvård. Slask AB faktiskt. Ja, det får vi nu fixa så Theo kan gå och massera ryggen. Hos han är zombie, eller vad heter han? Voodoo. Zombie. Zombie-doktorn i Trelleborg. Mm. Jag tror han har faktiskt flyttat till Trelleborg. Han som sticker nålar i Hampo och Emil varje gång de bryter knät. Mm. Ja, så får man byta till SVT då att sitta på gulf. Då kan du höra Jesper Parnevik säga som sagt var. Ja, men Tim, du ska en gång inte varannan mening. Så lägger du in en sån. Jag hade inte märkt det om inte du. Nu. Du, det hade du gjort som sagt var. Man brukar säga som sagt var om man har berättat samma sak lite tidigare ju. Mm, men det har han ju det, men det har han ju inte, utan han säger bara ja, som sagt var. Jag hade han har aldrig sagt. Nej, det är inte så att han har sagt mycket tidigare, utan han bara droppar den. Som sagt var, det är liksom hans tics. Ja, utfyllnadsord. Danny, slår du igång Fidde också? Jag sa att den var inte igång. Ja, men det är Niklas som har varit stängt av allihopa. Han går lite så att dricka kaffe så att ni kan lägga den här verksamheten ett tag. Ja, men det var Niklas då? Han har Britt Inger på besök. Ja, men fan, jag har svar med att sitta och glo på tv i 4 dagar. Sin egen mor. Jaha. Men annars så stämde det. Brukar han inte, det är inte hans högtider. Sitta och glo på tv ju. Jo. Fy fan. Jävla ballt. Men det man ligger ju reklamerna 300 gånger. Ligger ju lite i det att när man umgås med några av sina äldre släktingar så är det tv-sittande tittande som gäller. Ja, det är ju faktiskt helt sjukt. När jag sist var nere så var det så, vad vill du titta på? Så hade de suttit och bläddrat ett tag. Så, ingenting, stängde av tvn. Ja. Sen vände vi syrorna mot varandra istället. Ja, mina föräldrar kör oss den ganska ofta. Man bara åker dit hem till dem och så sitter de och tittar på tv medan man är där. Ja. Men det är väldigt, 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 väldigt. Ska vi kolla på påskhällsmiljonären? Så. Ja. Nej, inget sånt. Var 70 tömt, Danny? 70. På balen? Tror du Danny körde ner fisk upp allt, eller? Ja, det var tömt. Jag är 77% i bal här nu. Mm. Jag stannar min maskin. Kör och ska hämta upp lite med lastbilen här. Så att det är fullt på oljeriet. Fattar inte varför det inte distribueras. Här kommer Tore, sugen på bal. Mm, jag har balgapet öppet. Ah, Tore. Du blir rätt till dig. Ja, men för jävla klyftig. Balgapet. Fyll ditt balgap. Lagt i balgapet, baby.
Sakta när jag kommer explodera. Det är så jävla äckligt. Du snackar verkligen upp sig själv. Ja. När man säger att man kommer explodera. Splufantimidera. Jag kommer explodera. Boll. Jag släpper boll. Här kommer boll. Boll. Jag kan inte ta mer boll. Danny är riktigt obehaglig. Han säger det. Ja, det är just att du är så deadpan. Han säger det. En gång till, Danny. Sakta ner, jag kommer... Ja, men vad fan? Lägg av. Explodera. Var det en stream eller var det bara att... var det en video som Koffe sa det? Men skojar, han skojar väl också? Nej, det var... Han satt och runka. Nej, men... Ja, just det. Det var ju när vi körde med sån... Last one kills. Den sista, den som är sist i race exploderar på GTA. Mm. Eller så är det bara, åh, jag kommer explodera! Nej. Sakta ner. Nej, han sa inte sakta ner. Jo, jag tror fan. Nej, alltså. Jaha, ja, jag menar att de andra ska sakta ner. Ja, ja. Ja, det kanske han gjorde, ja. Kommer explodera! Du Koffe är den i gänget som är minst likely att säga saker under samlag. Det är mer bara... Du Koffe är det tystaste som finns när han knullar. Spänner fötterna, man får kramp under, mitt under fotsulan. Knulla Koffe. Jag tänker mig... lite som att han får ett slag i njuren. Ja, men jag tror liksom att det kan ha varit i en av dem nu när vi streamade GTA senast. Så tror jag vi kan ha kört en sån, för jag känner inte igen att det har kommit i en video, utan det måste ha landat i en stream alltså. Så om det kan ha varit den senaste GTA-streamen vi körde. Jag vet att det finns en video vi släppte för inte så länge sedan som är där det är mitt nylle på miniatyren. Där jag också lagt in explosion. Explosionsbild där. En bild som exploderar. Kan det ha varit i den? Mm. Colin Morikawa. Jag satt och hovrade över bettingknappen på honom också faktiskt när jag... Men han vill man betta på. Jag placerade en del sådana 20-50 kronors bett på lite folk som underdogs. Ja, Tiger satt jag på. Men det var ju bara för att liksom. Ja. Det hade ju varit fint om han drog hem den. Och Morikawa hade också hovra på. Hatta vi Morikawa. Där ni gör sumo-ljud. Eller hur? Där ni citerar Naruto. Naruto. Markala. Det var jag. Tar de inte Nande? Sådana serier. Det är gott. Koffe har käkat kantareller ju. Vi åt ju en sån jävla svamppasta till stugan. Det är ju samma sak. Nu vill jag se en birdie från Åberg så att han är två slag från ledningen. Oh baby! Ja, nu är det fullt hos Fidde. Mm. Men jag ser att det går nog in lite till i Störarps nåletråd. Om jag inte... Ja, men fint. Jag hade väldigt många gymnasiekompisar som tittade på Naruto. Och Naruto Shippuden. Och de pratar med varandra om att det är sådana filler-avsnitt och det där är en filler-säsong. Och... Riktigt mycket... Alltså jag hade väldigt många så Tokyo Hotel-friller i min klass. IT-media-klassen. Sådana snakebites-piercings och sånt. Jekuro Adderstein. Det är igång nu, Ryga, på SVT Play. De spelar sista rundan av Augusta National Masters golfturneringen. Svensken Ludvig Åberg ligger tvåa
tre slag från ledning. Vem leder? Tiger. Nej. Vad fan heter han? Scheffler. Ska till Scheffler, världsettan. Han håller på att ramla varje gång han slår ett slag. Är han gobbelgobbe eller? Nej, men han drar till sig benen på ett sånt jävla... De kallar det för The Scheffler Shuffle, gör de va? Men jag tar fel för mig, för att han liksom dansar till varje gång han slår ett slag. Han Colin någonting japanskt efternamn. Var det han Urikawa. Som har spelat på jättelänge och bara helt plötsligt? Nej, Anthony Kim tänker du på? Ja, precis. Ja, det stämmer. Han som hade sån riktig koksnäsa som rammat sönder helt och hållet. Det är ganska bra för vår... Vad heter han? Bryson. Det går inte bra för livsspelaren överhuvudtaget, väl? Men det var en Bryson. Boy 6 är bäst. Det var jag. Fan, det är något speciellt, alltså bara glida runt i lastbilen här på gården och plocka upp. Du gillar de små sysslorna? Ja, det har blivit något knas med någon moddar för att det blir liksom fullt på produktionspunkterna så att man slutar producera. Alla fält ska sprutas för ogräs. Fäller ut... Jag börjar på det. Jag har... Den står ute på ett fält redan. Med jag har hittat den. Fertilizer. Ja, jag får tumma han. Ja, eller bara göra klart. Ja, men ska du fertilizer så? Ja. Han är ju också livsspelare. EPG Reed. Ja. Reed, Patrik Reed. Han är ju delad 7 alltså. Den lär var på 7 hållet kanske. Ja, han ligger ju plus 4 och sånt. Han spelar som gammal mästare, han är inte topp 50 var. Even, han är even nu. Är ni? Ja. Vad fan ska jag kunna reja ut var det är för till dig så att du inte... Ja, men man ser det. Inte när det har växt. Har du, alltså du Isak som kollar på gamla voddar, är det bra återtittningskvalitet på startups-arbetet? Är det okej och mys? Känner man ibland när man tittar på en sån och bara så, oh, det var här de tog beslutet att köpa det fältet. Är jag fortfarande med? Ja, exakt. Vad var du med? 2 avsnitt? 3? Nej, för fan. Jag är du var med ett rätt tag? 90 alltså. Timmar spelat eller något sånt. Ja, men du, jag ska gå in och kolla. Du är väl rätt som vanligt, men det känns som 30 timmar. Det känns som att du blev riktigt lagt där någon gång när jag slog på fingrarna och du gjorde bort dig. Sen ville du inte vara med. Ja, men alltså det sköttes inte snyggt på gården. Nej. Var var vi nu? Games. Devour Update Q. Big Update. Så hade den som sagt var rullat ner för svacken, just det. 20,4 timmar played. Ja, men ändå. Ja. Ändå. Vindkraftverket, så har vi... Det är väl vårt som står snurrar där. Ja. Visst är det det. And the whole world wants to legalize gun. Ja, det hubbe du skulle sett förr. Fast det var i och för sig inte jag som streamade, men då hade jag uppe lastbilen på högersidan och bara körde på de hjulen. Men sen så fick jag fanta mig ordning på den så att den kom ner och satte sig igen.
Det såg mallegra ut. Jag ska ju spela Halmstad, Tim, på tal om golf. Mhm. När då då? När då då? I maj. Oj, oj, oj. Ja, det låter trevligt ju. Jo, lite spår och så på Sylesand. Åh. Oh. Filesand. Filesand. Oh, man är från Fylesand. Stod där och såg där gröna sidor och bara såg där och tog där det på sidorland. Kuttar måste så, annars sidor på alla lådor och oda led och det det kan. Håll den jävla flaggan rakt. Bra, Ludde! Vi har med Ludvig Åberg på nästa Hio Challenge. Ja, eller Ströga Gille. Sportmänniskor vill aldrig dricka. Det är en jävla mesa. Är det inte lite öl i de chipsisarna? Jo, kan vara faktiskt. Tror han är riktigt härlig, Ludde. Jag har så svårt och det är så svårt att avgöra riktigt stora sportmänniskor om de är sköna eller inte när de är så städade i intervjuer som han är. Han kan också vara världens tråkigaste människa. Jag tycker han verkar väldigt avslappnad och lättsam. Mjölk. Du kör ju. Ja, idag är det så länge han vinner. Men så alltså du jobbar du med liksom att spela på golfspelarna? Ja. Fy fan. Mm. Sitta bara och sportbetta, ha det som jobb. Du tyckte det var obehagligt det han sa. Jag tyckte det var obehagligt att så prata med sin farmor. Jobbar du med det eller? Så du jobbar med att... Hur får ni ekonomi i det då? Min. På en anledning till att vi startade vår webbshop ju. Vi skulle kunna förklara enkelt för ja, precis. Våra äldre släktingar vad vi jobbar vi med. Folk köper tröjor och kepsar och vi får pengar för det. Ja, okej. Okay. Nice. Ja, men sen äter vi kebab också ibland. Hur fan får du betala för att äta kebab? Ja, lite sjukt är det ändå, eller hur Tor? Det är lite sjukt. Du fick ju vara med igår på min stora dag på en arbetsdag. Ja. Stod där bredvid råttan och bara uppskattade att du fick... Jag är bara glad för att vara med. Ser du vad en jävel på att äta XXL-kebabrulle kan jag säga dig. Fy fan. Alltså där på Lutz. Går du skedet, det blir en... Ja, två gånger sedan jag kom hem idag. Det blir en video ni inte visste ni ville ha. Tim, Fiskeflyg och Thor tävlar i vem som kan äta en Malmös största kebabrulle på snabbast tid. Big Mama i Malmö, Bergsgatan. Den var jävligt god alltså. Nu släpper jag boll. Ja. Och sen kommer du inte bli en till. Har vi någon maskin som det är någonting i? Oh. Är det någonting i någon av maskinerna? Jo, inte det. Nej. Noll. Nej. Men där är ju 34 också. Ja, jag kör på här. Åh, jävlar vad vi ska sälja grejer. Bra, för vi börjar få lite skralt i kassan. Vi ska sälja... Cake, batter och cheese för typ 400 000. Ja, tack. Jag ska se till att välja ut lite finalister till vår tävling också. Mm.
Jag ska hitta ut 15 stycken. Och sen ska Danny få välja mellan de 15. Ja. Vem som får välja pris först. Kanske inte alla är på plats. Men jag tror vi alla tre igår kom fram till att det här med att äta jättemycket mat, det är ingenting som man vill göra så jävla ofta. Det är inte så ballt som det låter. Nej, fan vad det är jobbigt. Åh, vilken fest de ska ha här. Helvete. Vad är det du kränger? Men jag äter en slickeklubba på Monkey Tunkyland. Men jag håller på att lasta ut ost. Vad var det mer? Ost. Ost, smör och kakor. Tårtor. Alltså sånt kan reta mig när chaufförerna kommer och inte vet vad de har med sig. Lite intresse får du faktiskt visa. Här ligger osten. Oj, vilka fina ostar. Nej, content warning kommer vi inte spela på ett tag. Det känner jag direkt. Hellre Lethal Company idag, om man ska vara ärlig. Ja, men då tar jag och fyller på vårt konto lite. Gör det, jag fortsätter med bullmullen. Jag har kört bullmullsskörd i 2 timmar här nu. Ja, herregud. Jag bara tömmer sprutan. Overallt, vad det sprutas. Tömmer och sprutar, da. Ja! Uff. What the fuck? Emil är före mig i sändningen, märkte jag. Ja, han gav bollen till en kille i publiken. Han är som samma med soda och svågor. Ligger Habbas jävla honungspallar fortfarande i gräset här? Nej. Jo, det ser ut som det här för mig. Jo. Det står fan jag kommer. Pallar. Vad fan är det för någonting? Hallå, Lizard. Jag kommer bort. Va? Var det? Annars är den huset av min vänstersida. Ja, det gör då, Fantami. Fan, Tommy! Nej, du, det är ost. Är det ost? Det är för fan... Du, det är ost. Är mogen ost. Det är den, det ser man här. Det är rent, rent fläckad. Får man tvätta av det ut så lagret av mögel bara. Mm. Ja, stålull och lite diskmedel. Ja, ja, men då har du mer ost att sälja, Danny. Ja, du, fy fan vad det är. Kommer att bli fint. Han tappar det nu, det är schambo. Aj. Varför har vi inte en masterstream hemma hos Emil? Kommenterar. Sätt alltså, igång streamen här och så har ni igång oss på andra skärmen. Det har varit jävligt trevligt. Jag blev väldigt sugen på nu när jag var och spelade paddel för välgörenhet där i Västerhamnen. Mm. Blev jag väldigt sugen på möjligheterna att göra en sån grej själv. Bara ha med sig kompisar. Mm. Man har 12 eller 24 timmar. Monstersändning. Olika grejer. Kul. Ja, trevligt. Jag kan vara dummare. Hur går det med din återhämtning, Emil? Du har skadat dig. Ja, men det går helt okej faktiskt. Det går över förväntan. Jag tror jag slipper operationen. Jag ska dit snart och kolla.
Ska du vara med på revansch nu med friidrotten om 2 veckor? Va? Friidrottsrevansch. För att du ska försvara din titel. Vi tänkte vi lägger det nu. Ja visst, ja men då ska jag försvara den. Ska ni klara dig på ett knä ska du säga. Höjdhopp. Tresteg. Tresteg, ja. Fy fan Danny, det är äckliga. På det knäet också. Jag hade förlorat mot Habba i tresteg. Jag vet inte säkert Habba fått rätt mot Rick. Han får klara av ett godkänt trestegshopp om man ska vara helt ärlig. Nej, det är faktiskt sant. Det är kul. Oj, sorry. Det var bara lite med nosen. Imorgon är det nya arbetsvecka på gång. Ja. Nya möjligheter att skicka fakturor. Det ska bli fint. Ja du. Börjar jag snacka med ekonomi i fredags eftermiddag, Emil. Mm. De fast-trackar ett konto. Ja du, de kan kolla hur mycket de vill. Det är lugnt. Så att det blir beställning imorgon va? Ja, det. Kör. Sitter ni pratar jobb på en söndag, får man det? Ja, klart man får. Du jobbar på en söndag, ditt pucko. Ja men är det ett riktigt jobb ens då? Nej, det bara säger ju inte vi, men vi tänker det. Jag har det för bra. Ja, fy fan. Ja. Alltså Danny, du ser liten ut med den jävla ratten. Ja, eller hur? Jag känner mig liten också med den. Har du ingen knopp? Nej, för fan. Så fin att sitta på sådana grejer. Den här ratten, är så mycket finare än i alla bilar man... Den kostar mer än din riktiga ratt i bilen. Ja, och jag tror det är så det är så. Om ens ratt går sönder bilen kan man sitta in den här bara. Problemet är inte någon airbag, men förutom det... Airbag, jag ska för fan köra din krocka. Airbag löst ut. Ja. Jag ska fan köra krocka. Min farfar gjorde Min farfar gjorde alltid så när han parkerade, han körde in i väggen. Han bara dunkade emot lite nät så varje gång, då visste han att han var framme. Det tar väl alltid lite bräckplåten där, så, eller räggskylten, så det är lugnt ju. Ja men exakt, till slut fick han ju den jävla airbaggen rätt i face. Bilar var trött på det. Det har ju hänt att jag har gjort det, men inte med flit. Nej men exakt. Jag har ju installerat en mod med en lastbil, sån med sånt fast släp. Eller vad är det, bakänden, så man kan sätta på trailer sen på där. Så man kan köra riktigt dubbel. Är det för lastbil? Det är du. Nej, men du snackar ju om dubbel trailer i din podd ju. Ja, men det gjorde vi. Det blev ett jävla liv på någon jävla fjantar som inte fattar vad det var. Man får inte köra det i Europa. Ja, men du menar med gig, va? Nej, ingen aning vad jag menar. Trailer jag menar dubbeltrailer. Trailer med gig. Men det är en trailer och sen tar man en trailer. Ja, gig, ja. Är det gig, Danny? Det är slåterhack. Ja, alltså jag... Oj, nu råkar jag dra ut sladdaren. Draglade du precis? Danny, dreglade du precis på din tröja? Ja, jag tror fan jag gjorde det, alltså. Snacka gig och bara... Dräglade du? Bara drägla. Drugla. Det är dags att avsluta till finalister. Jag ska... Fan vad den här skörden till lång tid alltså. Jag har 34 kvar alltså. Huslut på gamla tider. Ja, nu är det färdigt inom kort. Nu ska hela rasket rivas. Nu ska hela rasket bort. Och jag tar farväl och stora tårar rullar på min kind. När en skånsk sångare är från Malmö. Kind. Det är slut på gamla tider, ja nu är det färdigt inom kort. Nu ska hela rasket rivas, nu ska hela rasket bort. Och jag tar farväl och stora tårar rullar på min kind. Okej, så den här tävlingen... Jag kommer skicka dem vidare till Danny så kommer han ta upp dem sen så ni kan se dem. Ja.
Jag skrev så här i alla fall. För att delta i tävlingen ska du langa den bästa följden emojis för att beskriva känslan när man drar något med traktorn i Farming Simulator. I potten finns det då saker att vinna. 3 stycken t-shirts. Det är allting från slash.gg. 3 t-shirts, 2 XL-musmattor, 5 shotgunöppnare, 3 kepsar, 2 stycken sexpack öglas eller snapsglas. Det väljer man själv. Det är väl ett bra prisbord tycker jag. Vi får fira att vi har nått 700 betalande medlemmar. Jag sätter mig väldigt ut lite. Jag är med. Vi kör och säljer grejer. Och vi gör det med vår kropp. Jag har levt hela mitt liv i Malmö. Laddy daddy, laddy da. Åh, Lizard. Du måste vara här då. Är det någon som kan dra kort eller så är det Lizard? Ja, du fy fan. Det var ju nästan lite sånt förra veckan när vi fick... ja, det var ju... veckan ju. 150 medlemmar. Ja, men 170 snabbt. Medlemskap tror jag det blev den kvällen. Åh, fuck Ludde. Ska vi köpa en välkommen tillbaka från semestern present till Niklas när han kommer in nästa gång? Utan alla klövdjur. Va? Nej, men jag tänkte installera en riktigt risig traktor, en sån gammal jävla. Som en liten present, ja. Mm. Det var fint. Tillbaka efter viss tids sjukdom. Fyfan, Rygaren visar matchen hemma hos sig tydligen. Är det så? Ja. Han visar matchen hemma hos Rygaren. Visar matchen. Alltså vissa är riktigt bra med sådana här emojis alltså i tävlingar. Mm. Sjukt hade varit om i den här golftävlingen ni ser, om det hade varit någon som bara sa, och då är det dags för Al-Nam att slå ut. Så man bara, vet du vem? Det känner jag igen. Vijay Singh spelar ju den här tävlingen. Mm. Och där är typ mitt ifrån, Vijay Swing. Så konstigt med just minnena från när man är liten. Jag började spela golf när jag var 10. Så de som var världsetta och världsvåra då liksom ligger inpräntat i mitt huvud. De spelarna. Så det var Tiger Woods världsetta och Vijay Singh tvåa. Var det inte Kumi hullet? Kumi hullet, han var trea då. Kumi det tredje hullet. Ja, Kumi det tredje hullet. Ja. Var det han som körde taxi från Skåne? Nej, ja, det han som satt i en chippen. Ja. Även chippen. Åh jävla! Det var ju där din kärlek till golf lades en sån jävla grund. Ja. Det var tugen i många år och sen bara, fy fan. Vilket jävla slag!
Åh, jävlar! Åh, välkommen hem, Lizard. Kolla, kolla. Det är bara att hoppa in på Discord direkt. Kolla, han ja, har ju... verkligen. Han kommer in direkt med... Vad är det man ska kunna hovra över? Det funkar inte längre. Men här får man ta bort det. Man ska kunna hovra över sig. Men han har ju... King-eset. King-slask-eset. Det är en biggest. Missa, missa. Han missar ju inte det. Det är som en jävla tårboll är han. Hellöra det jävla... Ja, precis. Han är riktigt tradig och riktigt kristen och riktigt family first. Och... Riktigt jävla kristen är han. Han har inte mobiltelefon. Vilken tönt. Obehaglig. Hade ni beställt tårta? Oh, bra du sa det. Jag måste fan inte beställa tårta igen. Brussan fyller ju 60, va? Jo. Brussan? Mussan. Jaha. Så ung. Ja. Hälsa från mig. Det ska jag göra. Tror ni hade klickat upp? Tror du? Mm. Jag brukar klicka bra med folks mussor. Mm, jag kan tänka. I can imagine. Oh, hold the paper. Bookidibookidibookidibookidibookidibook. Yes. Distributing. Alltså Ludvig spelar så snabbt så att man blir helt... man hinner knappt med. Vad många bidrag det var i tävlingen här. Ja, det var många som är inne i helvete. Vad har vi? Har vi inte Chebs på den? Ja, men själ alltså. Vad fan. Mm. Vad menas det med grid? Ja, det är bara framför lamporna. Jaha, okej. Okay. Jag har varit inne och inspekterat dem. De gamla var så coola. Ja, eller hur? Oh, nu har jag det jävla jättefältet kvar. Oh. Det är inte otroligt, Danny, att man gör ett sånt här spel och inte bara har när du hovrar över färgerna att du får se den på bilen? Ja, ja, jo, absolut. Skulle läget här i kanten istället för mitt i skärmen och så kunde man bara hovra ett över. Ja, alltså, otroligt. Niklas skulle jobba på Giant och han kunde lösa detta. Tror du han hade gjort det då? Nej, tror jag inte. Tror han hade suttit hemma och spelat WoW och druckit kaffe? Men han hade sagt att han skulle lösa det.
Så det kan man inte ta ifrån honom. Kunde. Mm. Ja, men sån här liten jävel vill jag faktiskt köpa. Köpa? Du får lov. Då kan du få i mer, eller vad är tanken då? Nej, jag vet inte. Jag är bara rolig. Du kollar, den är cool. Fin. Ja. Kött till dem med kylager gott också, så vi kan köra just och smör i den. Ja, ja. Ja. Nej, fan, det får vara vitt där bak. Vitt släp. Det tycker jag är stiligt. Och tvätta så jävla ofta. Ja. Det blir kul. Nej, svart kan du inte ha ju. Nej, det var inte snyggt. Nej, usch, det var inte fint. Har du gult så kommer det se ut som en DHL-bil. Så... Det är en jävla gamla post. Ja, just det. Ja, Emil. Det är minne för mig. Ja, det är det verkligen. Pappa, pappa, brevbäraren kommer. Jaha då, så kommer Ellis-paketet då. Ja. Är det räknar, kan du lämna tillbaka dem? Kommer du med kärleksbrev till mig? Äger vi en dolly? Där we own a dolly. Vi har ju så jävla mycket grejer, så jag vet inte riktigt vad som är vad. Varenda jävla solstol ligger som Michelangelos här. Michelangelos. Nej, det äger vi inte. Du gjorde dammar tavlor som är det stora bären. Åh, oh, jävla jordgubbshus. Jordgubbshus. Du har försökt fånga bilen. Jag tror man kan koppla på den här. Ska vi se. Nu har jag... Det är lite leveranslastbil. Nu har jag allt här. Men om vi ska lägga upp allting, alla de här bidragen på streamen. Det vet jag inte riktigt. Får man inte koppla på den här? Nu har du fått dem, Danny. Ja. De 15 vinnarna, så får du bestämma vilken ordning de ska komma. Nej, då Danny, det är en sån bollakrog du har gjort. VBF-drag eller fan det är då? Nej, typ. VBF-drag. Vad heter det då? Ja, men det kan mycket väl heta VBF-drag. Men du drar den och röven när Danny inte får till det där. Det är äckligt, Tor. Oh, sitt. Ja, jag ska bara se till att sälja den här. Oh. Nu är det dags att presentera vinnarna. Mm. Jag skriver ner alla i ett litet dokument här så vi kan ha koll på vem som vinner vad. Så alla som är i streamen som har vunnit, ni kan ju välja grejer live ju. Kanske du kan ha slash.gg öppet också samtidigt. Mm. Nu är det alltså dags att avslöja vinnarna i vår lilla medlemstävling som vi drog igång efter förra streamen. Ska vi se. Slash.yeah. Da. Ja, men här har vi slash.gg, känner man igen nu. En trevlig hemsida. Och sen så ska vi se till att ha in en sån här fönsterkele. Och vi ska ha sko Discordaminus. Sådan där. Och vi ska sen göra
kunna göra den klippa. Typ så. Och så bara ser vi vad som händer om jag trycker på den. Ja, men det blir ju galant. Och så bara förstorar vi upp den. Ja, men så här är det va. Här har vi lite vinnare på vår tävling. Den första. Hagelin. Eller Hagelin. Då är det alltså vinnare som får välja först. Ja, men jag tänkte jag skulle bara presentera allihopa först. Alla som har varit med och tävlat, eller? Det är alla som har vunnit nu. Mm. Som du kommer... Du börjar skrolla från... Ja, precis. Jag går igenom alla du har skickat här nu. Tänkte jag. Ja. Ja. Så här har vi första bidraget som har kommit in. Av de som vi har valt ut nu. Och sen ska vi se till att kunna gå som vidare. Som har vunnit. Alltså alla de här har vunnit. Som exakt, exakt. Och sen så har vi Mr. Andersson som har slängt in feta. Hur det ser ut när man är ute och drar. Vi har Gabozo. Oh, som också är en vinnare. Stort grattis. Vi har Bubblanes. Åh, det är lite tårögd sådär när det balas här. Vi har Piff. Hoho, du varselväst och grejer. Vi har Sandberg. Oh. Är det han som kör taxi? Vi har Strongness. Oj, oj, oj. Vad är det för en liten symbol han skickat in här? Vi har Melotassen. Ohoho, tre balar där. Stenis har vi också. Oj, oj, oj. Mitch. Det var ligan som har vatt och... Det har fem till i nästa meddelande. Fem till i nästa meddelande. Jajamän. Börja med Tim P. Där har vi Tim P, ja. Oh! Till och med Karl Krok där, ja. Sen har vi Mackan Rami som också är en av vinnarna. Härligt. En grip där. Jag fick man fall. Hubbe. Stort grattis, Hubbe. Oj, oj, oj. Och så Deflax 77. Stort grattis. Och Sugart. Det var nog de fem jag där också. Så där hade vi 15 stycken. Nu ska jag välja ut nummer ett alltså. Av dem. Som får välja först. Och vad var det som fick väljas först? Jag vet inte om vi ska ta fördelningen av alla prylar kanske. Vi bara ska ta i tävlingskanalen i textform. Ja, men precis. Taggar vi bara in folk. Så kör vi bara... Äter vi någon? Du får välja. Ja, exakt. Detta finns kvar. Och sen så bara, du får välja. Detta finns kvar. Så kör vi bara hela vägen till slutet. Det behöver vi inte göra nu under streamen. Ja, men vi har faktiskt den första vinnaren. Har jag hittat här. Det är så mycket som... Bubblanes. Det är min alltså. Det är den bästa. Ja, jag tycker det. Här har vi den. Dsch. Tårögd. Så det sprudar och man blir helt... Och sen så är det Vattenfall sen, ja. Vadå? För de andra som jag ska välja. Ja, det blir ju... Det blir ju tvåan väljer av ner prisen. Men du, om du bara inte sitta och gå internt här nu, du kan ta det i textform sen så. Ja, men precis. Men vi har, då har vi Bubblan S som får vara den första som väljer. Ja, men tycker jag. Den förtjänar ett, att visas upp här. Så stort grattis till Bubblan S som får gotta inne på slask.gg. Ja, in där nu och välj vad du vill ha. Mm. Premissen har du i textväg i tävlingskanalen på vad som är på ditt prisbord. Sen så tar vi resten imorgon. Ja, så tar vi efterhand och fixar med
Prisa. Men jag skriver ut den första nu, så sätter vi liksom det här i rullning. Mm. Tack till alla er som sitter här inne. Ja, fy fan. Som hänger med oss. Och tack till... Det hade inte varit kul att streama alls om inte ni hade tittat. Tack till donationsmonstret som... monstret som körde igång senaste streamen med 150 medlemmar. Mikael Landgren och Bresen Junior. Galningar. Sen så är ju Deadpool och Hubbe, det är ju pärlor också. Vredet. Oh, Fluffy Man också. Stort tack till er som har kunnat kicka igång denna tävlingen. Kanske Bubblan skriver. Ja tack, jag vill ha 3 stycken t-shirts. Ah, kolla du. Här var ett... Det var special släp till denna tor. Ja, du har hittat det alltså. Ja. Ja. Oh. Så jävla gott. Ja, fast den var inte så jävla stor. Det var lite synd. Nej, men den är cool. Ja. Helvete, vi är trött. Kan man inte få den? Man vill ha lång. Man ska vara lång. Kan man köra och lasta med den? Alltså? Jävla gud, kan jag inte få den lång. Där kommer han, DHL. Ja, visst. Ja, det är det. Ja, ja. Har du grejer till dig? Ja. Du, vid var jag bor. Jag får fan inte ta emot och kvittera mitt på gädan, kan jag. Mitt på gätan. Gäppen. Jaha, var det fler alltså? Det var fler fält än detta. 34. Fan, jag tycker Niklas snackade så jävla gott om det pluginet, att man skulle kunna autoloada allting, men det kan man ju för fan inte. Nej, det är en jävla lögnhals, har tänkt på det. Så jävla gabba. Lite gabbi. Vi ska inte glömma att lämna in dem innan vi byter månad, så i helvete vad dyra de var. Ja. Efter ikväll kommer jag bara ha kört och skördat bomull i 3 timmar. Nej, då tryckte jag på fel knapp. Nej gud, jag får fan inte lasta mig. Fan, det är ett skit. Gör du inte göra någonting med den? Jo, men man måste göra allting manuellt. Det går inte med autoload. Nej. Nej. Ja. Tim, jag kommer drömma om T-tröjor i natt. Ja. Ogräsmedel. Ja, men fan vad tråkigt. Vi ska ha 1, 2, 3, 4 sådana.
Alltså, det är någonting kopiöst tråkigt med den typen av amerikanska idrottspersoner som han världsettan i golf är just nu. Bra. En sån jävla helyll amerikan tönt. Provocerande. Man vill ju ha en sån Tommy Fleetwood skön kille som liksom ligger där uppe. Men det är klart de som är minst roliga är de som är bäst liksom. Mm. Tiger Woods har varit rätt rolig sen och då. Och han är ju duktig också. Han är ju rätt torr. Alltså han är bara rolig utvalda tillfällen. Skandal, reklamkampanjer rolig. Typ. Skandal rolig är han också. Nej. Ja, sluta Thor. Han är skandalöst rolig tycker jag. Sjukt. Man tänker på det att det blev en så stor grej. Ja, egentligen. En idrottsperson. Och någonting som inte har med idrott att göra. Han dödade ju inte någon. Han var otrogen. Ja. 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 Han hade bara ett litet överlapp. Ja, men jag tycker det är sjukt att det blev en sån stor, alltså det var ju sponsorer som dumpade honom väl då. Det var ett jävla pådrag. Ja, det är jättemärkligt egentligen. Egentligen, det blir lite konstigt här. Det är väl typ det vanligaste som händer i världen, att folk är otrogna mot varandra. Inte snällt att göra det för det va, men... Han blev inte ertappad med droger eller dödade någon eller... Nej. Det var en handske som inte passade. Jag hade bara stoppat skeden i fel syltbock. Nej, men försök nu inte reagera för tidigt då. Vad sa du? Försök nu inte reagera för tidigt. Är det på SVT Play? Ja. Han är lite sugen jag också. På SVT Play? Är det jag, Berg? Jag har inte riktigt bestämt mig än om jag ska... Jag sitter kanske just nu mitt emellan. Alltså nu är jag i kläm alltså. Vad händer nu? Jag vill ju jättegärna säga detta om Ludvig fortsätter liksom att ligga med här. Men jag vet ju att jag kommer att bli jättetrött. Så frågan är om man ska liksom ta en liten kopp kaffe och bara stålsätta sig. Hanka eller om man ska, eller om man ska bara precis släppa det, gå och lägga sig och vakna imorgon klockan 6 och faktiskt vara dräglig på jobbet. Har du lämningen av ungarna klar imorgon? Det gör min tjej alltid. Så att... Jaha. Då är det ju klart ju. Ja, jag måste ju köra hemifrån 6. Det är svårt att lämna då. Barn står där i ottan. Huttrar utomhus. Jag jobbar ju precis bredvid här och så som lärare, så det är kanon. Vad har Åberg för kläder på sig? Samma som Homer som slår nu. Okej, han är ljusblad också. Ja, och de spelar tillsammans. Ja. Det fanns Slaskun GG. Gråblå. Slaskun.gg. Du... Nästa vecka kommer våra ljusagrogg-tröjor bli klara. Ja, du, fy fan. Ni har gjort ett hårt plats för dem i hyllan också. Mm. Jag vill också passa på att be om ursäkt för hur det lät på mig när vi gjorde vår lilla video. Det lät som en... Det lät som ett litet knivhugg i sidan på härsort, men det var inte menat så. Ja, men det ska vi ha. Det ska vi ha. De jävla kepsarna alltså. Alltså vi sorterar liksom bara upp allt. Så bara så här, vilket går ofta så var det så färs, härrad... Arlin Krivim t-shirt för barn åkte upp där och mössorna åkte upp från en säsong. Så råkade det vara att vi precis hade nämnt härsurf och så sa jag, mindre populära produkter är där uppe. Ja, men det är det ju. Taskigt i efterhand ju. Ja, det är en sån fin kepa. Och så säljer de ingenting. Så kan ni sälja något sånt skit? Nej. ja, nej, men fortsätt bara. Ja, då var produkterna borta från slags.gg. Och stå utanför dörren, Emil, i Västhamn. Bara kom och hämta dem. Skickar vi faktura så. Vi får komma på något smart där för att få folk att förstå hur bra det är. Ni får väl använda kepsarna och lägga upp bilder på er i dem.
tips. Men det, ja. Ni ses ju aldrig använda dem själv. Varför skulle någon annan vilja göra det då? Jo, men ja och nej. Men ja, du har en poäng. Är detta någon jävla highlight reel nu eller vad fan är det? Nej, de här är så här bra på golf typ. Jag fattar inte vad det problemet är då. Det borde alla vinna hela tiden ju. Det är nog bästa slag över helgen så att säga, eller över veckan. Emil är kepskille, jag hade en sån golfkepskille tror jag. Alltså jag har varit mycket i keps i mitt liv. Möj med keps. Jag kan ställa en jordning här lite. Ah, Scheffler gjorde boogie. Är det sant? Ja. Fan vad bra. Han ligger även nu, så han ligger två slag bakom nu, Åberg. Men Åberg är väl bara ett under idag? Ja, minus fem. Scheffler minus sju. Jag fattar inte, men jag tycker det är kul att se på boll. Boll i hand. Har blivit mycket boll i hand i golf. Ja, när man spelar dåligt. Får man lägga den var man vill. Slår man den i vattnet så får man ju boll i hand. Får man gå och lägga den på gräset. Får pliktslag. Vad är du undrar över, Tors? Ska jag förklara? Nej, men alltså minus sju, jag antar det är mitt par. Ja. Ja. Så men det har gått sju slag bättre än par. Ja. Helgen. Ja, och sen par är olika på varje hål, va? 3, 4 eller 5. Det är banans par de är... Okej, totalt alltså. Mm. Ja, okej. Ja. Sen blir det en birdie här nu. Gör man två slag på en par tre, då får du minus ett. Jaja, så du... Okej. Okay. Ja. Fyra slag på en par tre blir plus ett. Så du läggs det till på totalen där. Oh, jävlar, kommer spruta. Kittlar man i rövhullet nästan. Det var inte ens nära, Tim. Jag bara... Helvete. Det var lite som pidésprutning bara. Det var som att gå nära som vindkraftverk. Tyger massa döda fåglar under. Varför dör de? De flyger rätt in i bladen. Varför gör de det? För de vid väl inte, de vet inte bättre. Har du sett en fågel någon gång? Fåglar är dumma i huvudet. Ja, det är de. Dumma i huvudet. Hör de den där tjocka krågan som vi såg i bunkerflugan? Ja. Malmö har de största fåglarna alltså. Kebab och trycker råttorna också. Ja, fy fan. Vad fan är det för jävla frågor de ställer där i SVT-chatten? Finns det någon proffslirare i golf som är överviktig men ändå håller affärsklass? Ja, det finns det ju. Många. John Rahm. Jo, det har funnits en hel del duktiga spelare som måste ta det stora skärpet och punkt, punkt, punkt. Ja, för fan. Han Tyrell Hatton och Shane Lowry har ju snabbt på kilen. Ja, det är för Robert. Patrick Reed också. Skönt att veta här nu med att vi kan ha det stora jävla släpet bakom brandstationen, att man har snackat med de grabbarna. Ja, man måste ha lite bra relationer också med grannarna ju. Mm. Ja, så länge det inte står i vägen för portarna så är de lugna liksom. Ja. Nu går du undan. Nu är det Ludvig. Det är det. Han måste slå. Ja, vad var du sa? Har du precis tagit körkort eller vad var du sa innan? Ja. Oh. Nej. Åh, fy fan, vilken taskig grin. Det var inte kul att säga det. Åh, fuck, vad lugn de blev. Vi live-kommenterar just nu golfen som är på SVT. Åh, fy fan. Bland annat en som aldrig har tittat på golf i hela sitt liv. Lugna ner dig. Såg du det, Tim? De la upp
vad heter de, Masters, de är ju ute och lagar alla divots på nätterna. Ja, jag såg det. Jävligt mysigt. Klippt ut perfekta ovala gräsfläckar som de bara plockar upp, lägger i, plockar upp, lägger i. Kul att tänka liksom logistiken kring en golfbana på det sättet att de har liksom långa rader av bara perfekt fint odlat gräs där det inte är någon golf, något golfhål. De går och plockar av. Flyttar ut på banan. Fairway-ranchen. Tiki tiki wamba, baby baby galva. A tiki tiki massa. Jag flasar som han är nygen. Som om han är naked. Neg. Nackknäckaren. Nackfackaren. Den så kallade nackknäckaren såg senast på Östermalm i Stockholm. Tveta av lite traktorer. Du försöker samla allting på ett samma ställe nu? Nej, men jag bara tänkte, jag såg att den var så skit. Jag var dåligt med bränsle nu, så tänkte jag får jag lämna in det på rekord. Alltså en liten underhållsdag. Ja. Sova han. Dubbel boogie. Bubbel doogie. Bubbel doopy. Bull. Bull. Med dubbel yogi. Fy fan, du. De med två rejäla dubbel boogies. Emil, eller hur? Vadå? Två rejäla dubbelboogies. Ettan, tvåan. En riktigt sandig bunker. Oh, det är en lång parput. Patten for a pair. Patten for a pair. Där sitter han gutt. De sitter på knä och spelar gott just nu i skogen. Och byggt en koja där inne. Vad mysigt. Putten for pair. Putten for pair. Vet inte när det blir Eurotruck. Jag är så roligt pang-pang på onsdag ju. Mm. Jag håller på att samla trupper för PUBG kanske. Hoppas det går igenom. Gather your... Just för nu har ju Niklas lagt och ordnat en ny väg här, men... Är det sant? Du kräktes på råttan igår, Danny. Nej. Det hade varit något ändå. Ruttan. Men den rabattkoden, den la väl av nu i lilla medlemskoden, för, va? Ja, den ska gälla idag. Ja, ni är hur säkert som helst. Lantrabid. Jag tror den kanske gäller idag. Alltså jag satt det sista dag 14, tror jag.
Så där finns en rabattkod för medlemmar. Till alla som inte vann tävlingen. Exakt. Inne på vår Discord. Oj, what the fuck? I textkanalen slask.gg. Tror du den tillhörde... Tack för idag, Hjort. Ja, men är lite seg alltså. Mm. Lead. Lead Margarita. Det blev ta med fan inte en bal till här. Ja, det är synd. Så är detta fältet, är det bara liksom waste nu? Jag vet man inte. Trycka ut, man borde kunna trycka ut en 70% där ju. Ja, ja jag tycker också det, men... Här är kanske en mod till det. Men tack för ikväll, Karin. Stort tack, ja. Alltid kul att folk tittar. Hänger här inne. Chattar lite. Kan man bara ska hyra en annan sån här nästa gång? Ja, det får bli det med de korvarna istället. Men det känns ju fattigt att inte kunna trycka ut det man har. Ja, särskilt när det tar så jävla tid. Åtta bal har jag pressat ut ikväll. Nej. Fan vad fint att vi har ett jävla logistikcenter alltså. Det är kanske därför man är trött, för man har missat sin X-gamer idag, ja. Vill du börja samarbeta med dem? Ja, men man... lite såna... Men för fan att hålla på att förvara såna jävla burkar och shakers och sånt skit. Danny, där är en mod till det. Jaså? Unload Bales Early. Den verkar finnas till PC. Ja, okej. Okay. Ja, då får vi ha en sån till... Nästa gång. Nästa gång, ja. Ja, men nu kommer de bara brinna in i. Vänta om du... För vi hinner inte med lämna bädden med byta månad idag, va? Nej, det kan vi kanske... Så att till nästa gång så fixar Danny den modden så kan vi bara ploppa ut den innan... Så är det den här mitt på loggi. Ja. Och vi funderar på vad vi ska plantera också. Det är ju planting för vete. Även gräs. Oilseed radish. Om vi inte sätter någonting den här månaden innan vi byter månad så blir det ju tomt på de fälten. Det blir en lång månad. En säsong. Annars ska vi sätta kottan i februari igen. Om man ja, sätter det precis. På något av fälten. Cotton fields back home. Cotton fields back home. Ja, alltså jag vet inte riktigt vad Niklas tänkte, men han snackar ju något om får också. Åh, oh, snackar en massa djur. Så jag bara tänker att om man ska ha får så behöver man ju inte ha samma mängd med bullmull.
Nej. För då producerar de ju sitt skit hela tiden. Ja, då kommer sprutet, Tim. Herregud vad så ut bort hos handlarna. Alltså. Oh! Det är grejer överallt alltså. Hur fan vad skit är den här, Tor? Det hade nog gått my. Var är ni? Ja, kör spruta här på Gammelstarups storfält. Mm-hmm. Den är skit i sprutan. Hur får ni bra pH-värde på era fält? Alltså, så man säger att det är väl inte detta spelet? Jo, nej. Det bör ju kalkas lite ibland om vi inte har stängt av det. Vi kör väl bara att vi fertiliserar och sen dödar vi. Ja, det står needs lime. Ibland, står det ibland när vi, när det behövs så rollar vi. Men det är, vi kör inte lime och det så ofta. Men vi har inte precision farming installerad. Eller ja, jo, så heter det den väl. Den har vi inte installerad. Nej. Vi sprudas där ner och så. Joris kylda lager. Mm. Så har vi lite bal här. Ja, för fan. Alltså, det är fan en truck här borta. En Jung Heinrich. Det var den som är så jävla wonky att köra ju. Du bytt kläder, säger jag. Jajamän. Vad gör man det? Inne på P och sen på de tre strecken så har du värdrubben. Jag ska byta, jag har ju sett likadan ut sen. Sen börjar jag jobba här ju. Men kan man liksom bara, vill det något kul nu om du hade en mod till det? Ja, men du hade, du har möjlighet att liksom välja en outfit, men sen kan du välja vilken jacka du vill. Man har en jävla massa jackor och t-shirt på tryck och kronepiké. Den har den jävla Iron Man-dräkten också. Ja, så jävla ful. Ja, vad fan är det? Biggity-bing. Så där, då har jag så bytt kläder. Där kommer han. Ejo. Hallå du. Jobbar du inne här på Pärreporten? Jag är lite överallt. Jag är anställd som allt i allo här. Jag har 24 av 5. Jag tycker bara det är kul att vara här. Konstruktioni. Ja, det är kul att bara titta på alla byggnader här. Det är också. Kör han och sprudar där borta, Tore. Jag måste kolla på... alltså ibland vill man bara gå till Grossmankurvan och titta, för det är så fint. Mm. Har verkligen Niklas lyckats? Det har gått ut för sen dess. Här pekar han. Ja, här pekar han. Barnhemmets mjölke. Man kan, de har varför de satt för mörkat ner alla fönster in här till barnhemmets mjölke. Man kan inte se in. Och som pågår. Barnhemmets mjölke. Yes. Joris kyla lager. Så jag tåg att det rullar förbi. Hur länge sedan man var nere och tittade på dina praktikantfält? Ja, just skolfälten. Fan. Jag ska ner där och spruda sen.
Så att det blir nog inte idag. Det ska ju sås på de fälten. Sås? Vad är det? Där är ingenting som är sått. Nej. Puh. Tänkte jag kasta ner potatis där sen igen. Det var en linolseal radish. Säg vad det är för något. Kan bli sockerrör. Sockerrör. Gott med rör av socker. Sockerrör. Okej, Björn. Det är ärligt talat sockerrör. Jävlar vad maskinerna går. Mm. Norra vaskvarnen. Vad är den alltså igång? Ja. Det är så jävla mycket vidden här. Ja, men där är, vad heter det? Vad skulle jag säga? Kakanolja jobbar också på som fan. Starpsolja också. Least owned. Jag säljer den igen. Vad är det du sålde? Ah, den lastbilen som inte funkar som den skulle. Ja. Där sätter jag stopp. Mm-hmm. Det gör du, ja. Ja. Vad ska du göra nu då, Thor? Nej, nu är det snart. Kväll. Thor, du måste gå in och kolla förresten. Gå in på i handlaren. Hos handlaren. Mm. På P. Och sen så ta hjullastare. Wheel loaders. Och den container-trucken. Jag såg den också. Vad fan ska vi med den till? Ja, men det är om vi börjar... Köva container, den är riktigt fet. Ja. Är den med gecko? Gecko. Ja. Loggan. Jävlar. Lizard cranes. Ja, precis. Gör du vad det vill? Ja, men jag tänker att man kan... Sådana riktigt feta Trelleborg-däck på den. Förvara... Mm. Man kan köpa sådana containrar ju. Och så kan man ju förvara allt möjligt skit i det ju. Och du kan få tonade rutor på den. Ja. Och containern? Nej, på själva hytten. Du kan få den som Lizard, du kan få den som Volvo. Du, Emil, varför la de ner Trelleborgs gummifabriken i Sjöbo? I Sjöbo? Ja. Jag vet inte, de flyttade produktion utomlands. Vi har en massa fastigheter här i stan som är står tomma, va? Ja, det är illa. Mm. Flyttade utomlands. Mm. Jag jobbar med min far tills det lade ner. Är det sant? Mm. Gick han där gummit. Det är många sådana som har gått på gummit hela livet. Ja. Ska vi inte köpa en jävla sån JCB-hjul eller sån? Bara gräva en grop. Grävare. Bara ha liksom. Ja, det är på diverse. Ja, som vi kör till. Wow. Som vi kör till gula larfötter. Fett. Som vi kör till respektive What? Projekt när vi den ligger ja, här. Ja, den gamla. Ja. Det är väldigt kul. Nu måste jag man kan ändra det till. Ja. Vad måste du dra nu? Nej, jag måste besöka avloppsnätet. Ska du tömma ut över ett kilo kebabrullen? Ja, då det känns så. Så att, jag var stressad. Tack för ikväll allesammans. Skicka bild sen. Hejdå! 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 Tor blev alltså panikbajenödig. Han flaggade lite för att han skulle dra. Och sen bara, nu är det dags! Svinfett har haft en bara en jävla grävare. En sån ja. Har vi på firman. Sån du var på precis. Sån liten. Sån liten bara. Ja, men vi tackar väl för idag. Ja, det gör vi absolut.
Tack för att ni hängde med och grattis till alla som vann. Ja, verkligen. Stort grattis. Tävlingen från slask.gg. Vi kommer att rodda med det imorgon och i veckan. Ja, det skickar, jag kommer skicka prylar på fredag. Så alla som är med och tävlar, ju snabbare ni bestämmer er, desto snabbare får ni grejerna. Skicka upp fredag? Japp, de grejerna kommer jag skicka då. Ja. Gott. Puss, puss allihopa. Nu ska vi gå och sova. Godnatt. Hej, hej. Hej, hej.